Sverige, Stockholm, Globen. Välkomna in till oss. Vi gnuggar händerna. Det är Sverige mot Tjeckien. Hockey-VM, kvartsfinal. På spel, ett möte i semi med Slovakien. Lasse Granqvist, Leif Borg. Matchen är er och förhoppningsvis Tre Kronors. Vi skriver mycket gärna under på det och sätter också i med teckningen här iväg den fjärde avgörande, avslutande VM-kvartsfinalen, denna maraton Kristi Himmelfärd som vi har haft här på TV4. Det är klart att Slovakien står och väntar på segraren mellan Sverige och Tjeckien. Det är också klart att vi får Finland-Ryssland i en stor semifinal lördag eftermiddag efter finska magiska segern 8 sekunder från klocka Jesse Johansson. Här är vi då på väg med svenska första formationen på isen. Ni har fått de här presenterade för av Peter och av Niklas löpande. Aftonen igenom. Där är Viktor Hedman som börjar alltså som svensk försvarsspelare i första bytet tillsammans med Niklas Kronvall. Forwardskombinationen är Henrik Zetterberg, Louis Eriksson och Johan Fransén. Som spelade med Galler senast. Han verkar vara utan det idag. Louis Eriksson för Zetterberg. Kovars med första ingripandet. Fransens passning tänkt för Niklas Kronvall. Viktor fast med ett snabbt agerande. Kovars med sitt första riktiga ingripande. Över hela banan för svenskt spel hos Niklas Hjalmarsson. Nu med Erik Karlsson. Formation framåt här. Niklas Bäckström. Mottagare där. Patrik Hörnqvist. Och dessutom Daniel Alfredsson här Bäckström. OS-linan ni minns, som nu spelade samman senast mot Lettland när Bäckström gjorde sin första match efter att Washington blivit utslaget. Chaslava heter den tjeckiske spelaren som svarar för den passningen. 3-mot-3 situation är det här för inhoppande svensk spelare Gabriel Landeskog kommer som extra försvarare. Då väntar vi på att få Landeskogs kompisar på isen, men först sköter han nästan på egen hand. Alfredsson dröjer sig kvar. Landeskog igen. Kommer Marcus Kryger. Och dessutom Viktor Stålberg, så är också den här kedjeformationen komplett. Staffan Kronvall, Jonas Brodin backar. Då har alla varit i trafik utom Jonathan Eriksson och fjärde formationen i övrigt. Det är inte dumt det här utav Tjeckien. Vars bästa kanske är, en utav de bästa i alla fall, 83 där, Alershemski. Som spelar med Peter Nedved och Kokal. Puck över Saruglas. Ja, det är två lag som har lite, tycker jag, frågetecken på backsidan. Både tjeckerna som jag tycker har en sämre konstruktiv backlinje. Och Sverige då som har dragits med en hel del skador och haft lite oregelbundna skiften med backarna under resans gång. Så att det är lag, jag tycker att Sverige ska pressa de tjeckiska backarna ganska högt i banan och ställa till lite problem redan tidigt så att de inte får göra sina uppspel och sina passningar bakifrån. Fjärde formation för tjeckerna. Och dito för Sverige med Niklas Persson där och Brynäs-killarna Jakob Silverberg och Kalle Järnkrok. Där var Jonathan Eriksson, han är på isen nu. För första gången sedan de inledande bytena mot Norge i premiärmatchen har ju stått över på grund av en höft- och sätesmuskelskada. Här är han. Jonathan Eriksson för Kalle Järnkrok. Silverberg dröjer sig kvar. Så bra ut med Jonathan Eriksson där. Han bra skridskoåkning och så vågar han göra någonting direkt när han kom in på banan. Han har ju varit borta några matcher så det kan vara lite tveksamt, men en bra start. Jätteviktigt att Jonathan själv känner också att första bytet, första skären, första rörelsen han sitter där. Utan att han börjar känna att det är någonting som inte riktigt är som det ska vara. Han är nog den mest uppvärmde kan jag tänka mig av alla aktörer. Första formationen igen, Plekanec stekar för tjeckerna. Zetterberg för Sverige. Fransén lite sen där. Enarmad höll han emot tjeckiskt uppspelsförsök. Här är du inne på Jonathan Eriksson och även i viss mån Viktor Hedman som har sin axel så vet de aldrig riktigt förrän de kommer in i matchbyten eller i matchspel hur det egentligen känns, alltså när man går med full insats. Då har vi samma teckning igen, Plekanec, Zetterberg, men vi flyttar ut den bara en liten bit. Även
Men tjeckerna spelar på sju backar förresten. Nemeth där uppställd som sjunde back, 23an. Plekanets med avslutet mot Viktor Fast. Det har varit en tjeckisk diskussion på förhand om att som Skellefteå mot AIK i den SM-semifinalserien sätta press på Viktor Fast, det vill säga komma väldigt nära den svenska målvakten upp i ansiktet på honom. Jag tror Viktor är ganska förberedd på det. Dels från elitserien när väldigt många försökte få honom ur balans, men jag tror inte att det bekommer honom särskilt mycket faktiskt. Nu har vi haft teckningar längs hela högra sidan. Här börjar tjeckiska zonen landa i den svenska. Men fortfarande Plekanec mot Zetterberg. De börjar kunna varandra redan nu. Erik Karlsson. Utan balans var Louis Eriksson. Zetterberg istället för Fransén. Kovars retur. Ja, Erik Karlsson, teknik och håller den där kvar. Här för Zetterberg. Två av de skickligaste passningsspelarna i Tre Kronor har samarbetat. Louis Eriksson sen på den där. Hjalmarsson för att hålla kvar. Den där går faktiskt fram för Martin Erat. Han har med sig Michalek. Möter Niklas Hjalmarsson och han håller borta den tjeckiske spelaren så långt på ett bra sätt. Michalek igen för Krejci. Bortblockad av Fransén. Det där var farligt. Hjalmarssons inspel framför kassen blir också tjeckiskt. Martin Erat. Hjalmarsson igen. Får inte undan den där bättre än Krejci. Fortfarande Michalek på kasse. Fast behöver inte ingripa den gången och Louis Eriksson tar bort farlighet. Där såg vi det här långa uppspelet på högerkanten, spelvändningen som var början till den här tjeckiska pressen. Det är det vi får se upp med, spelvändningen och den första långa passningen. Ni såg domarna inledningsvis, jag upprepar att det är Levonen från Finland och Brent, inte Reiber från Schweiz, han är nordamerikanen, men som heter Brent Reiber. Han har också varit med på den här nivån länge. Icing var det, därför fick inte svenskarna byta. Av den anledningen är det kvar med Zetterberg som tekare. Även om Plekanec har bytts ut och Krejci kommer in istället. Och Krejci tillsammans med Tenkrat och Frolik får utgöra en pigg tjeckisk formation mot svenskar som inte fått byta. Så nu Icing-regeln. Det laget som slår Icing måste behålla samma manskap på isen när spelet sen startar igen. Louis Eriksson kastar sig ett par tre stycken av de gulblåa för byte. Frolik. Eller Frolik som man egentligen ska säga. Mikael Frolik. Chicago Blackhawks. Då är han ju lagkamrat som ni vet med tre av svenskarna. Hjalmarsson, Kryger och Stålberg. Han är en av de tjeckerna som har gjort den bästa turneringen, sett över hela turneringen tycker jag. Gör inte så mycket väsen om, man får inte blick på honom direkt, men en väldigt, väldigt bra, skicklig spelare. Första val en gång, första rundes val ska jag säga, han valdes inte ett av alla. Men tidigt, Fast höll undan den där, se upp nu svenska, för här får Fast spelare nära sig. Hemski var det som låg bakom möjligheten. Sen är det en sargstutt som är på Sveriges sida och Tre Kronor kan flytta ut manskapet, här är Hemski igen. Blattack samspelar med Nackladal. Grundvall med en svår passning det där. Hundqvist gjorde nog lika bra som lät pucken passera sig. Bäckström med röda handskar. Nashville-spelaren Hundqvist och Alfredsson är den trion som ska vara nyttig för Sverige här. Även om Viktor Stålberg dröjer sig kvar. Inspelet tänkt för Niklas Bäckström. Sätter press också och Sverige vinner omedelbart puck igen. Den där formen av puckvinster har vi ingenting emot. Fysiskt spel i offensiv zon, felpassning Tjeckien. Fart fram Sverige. Gabriel Landeskog. Ingen balans, heller ingen utvisning. Marcus Kryger. Vill gärna ha hjälp av någon och kommer Gabriel Landeskog farande. Backposition Kronvall. Och den där pucken är var då någonstans? Försvarsarbete Sverige. Kronvall får försvara nu. Och Peter Procha. Marcus Kryger. Landeskog, det var en svår passning det där. Men Landeskog täcker nästa situation. Stålberg undan med pucken nästan lika bra. Det var lite rörigt i svenska zonen.
Något ni är det som tacklar Jonathan Eriksson, och Eriksson är inte med balans efter det. Landeskog först på den där, checkerna faller av. Svensk fjärde formation, det är Kalle Järnkrok som pigg är först på den. Niklas Persson tar över, och vad kommer då i skottposition? Kommer något? Alla väntar sig Silverberg där. Men han var sen från bytet. Persson håller kvar. Svensk fjärde formation sätter checken under viss press. Här kommer Silverberg. Inför en enhets för vunnen puck. Krajicek är det som skickar undan, men pucken är ju här. Tack så mycket Hjalmarsson. Det där är bra spelat för Järnkrok. Vad finns det att gå på? Silverberg på kort distans. Jakob Silverberg ingen framför. Järnkrok är på väg att bända sig in framför kassen. Silverberg håller på att komma överens med pucken där nere. För Niklas Hjalmarsson. Bra, långt bort. Jonathan Eriksson. Så är matchinledningen avklarad i den här VM-kvartsfinalen. Båda lagen har haft bra anfallsspel, och vår fjärde femma har gjort några riktigt bra byten här i inledningen. Ja, du är nöjd med Järnkrok och Silverberg och Niklas Persson? Mm. Ja, de har sett pigga ut, och de har flyttat ner spelet i tjeckernas zon och sett rörliga och vad ska vi säga, bra frekvens i fötterna. Louis Eriksson var tvungen att vänta på att Fransén lämnade den offensiva zonen. Nu är Johan i den här positionen. Mot Blattack. Det är Zetterberg. För Louis Eriksson, dålig vinkel, men han kommer ju bättre vinkel! Det är inte hårt. Det är faktiskt ganska löst. Men det är tillräckligt, och Sverige tar för åttonde gången av åtta möjliga den här turneringen ledningen i sin match. Jag tittar lite extra på Louis Erikssons fina lilla pausvint. Först är det Fransén som röjer väg, och sen passar ju Zetterberg fantastiskt. Titta när han håller dit där. Och det gör det att Kovacs får flytta benen lite grann. Skottet kommer inte när han väntade första gången, utan en liten drickning på handlederna, en liten paus fint på handlederna. Och pucken i mål. Zetterberg, underbar passning. Eriksson i målskytt för femte gången i turneringen. Gjorde två mot Danmark, nätade vardera mot Norge och mot Lettland. Och nu är han uppe i 12 poäng totalt. Och här kommer det ytterligare. Viktor Hedman var tvungen att bromsa sig in i den där situationen. Niklas Bäckström. Daniel Alfredsson. Kronvall får sin rejäl tryckare. Han har annars tacklat Alex Hemski. När Detroit mötte Edmonton. Holmqvist med det avslutet. Så fick Hemski en sån där tryckare som gjorde att han blev Kronwald. Det vill säga tacklar utav Niklas Kronvall på ett sånt där tydligt sätt som Letten råkade ut för häromdagen. Här kommer svenskarna. Daniel Alfredsson i två mot en situation med Bäckström. Alfredsson har Bäckström med sig. Alfredsson! Daniel Alfredsson! Jaha, var det han? Det är en dubbelchans. Bra möjlighet för Sverige. Landeskog. Nästan till en stillastående dragning, och det gick inte rätt väg mot Peter Kokal den gången. Drag i Globen nu. Viktor Stålberg med svensk försvarsarbete tillsammans med Erik Karlsson. Stålberg igen. Mojzic. Har levererat passning för Krajicek. Först nämnde igen. Den touchen kommer från Jiří Novotný. Bra för svenskarna där att backen Lukas Krajicek inte stannade kvar på blå linjen, utan tvingar sitt lag att börja om här nu. Jakub Petrožalek, nummer 88, det var han som gjorde tjeckernas mål när Sverige och Tjeckien möttes i gruppspelet, och Sverige vann med 3-1. Blatta. Ingen ordning alls på Martin Herads mottagning. Landeskog har snott pucken. Johan Larsson in. Och spelar istället för Silverberg i det här bytet. Eller hur gör svenskarna? Brodin. Larsson, Järnkrok och Silverberg blir det nu i just det här bytet. Då är det Niklas Persson som står över. Om inte någon annan förändring i svenska laget. Rejäl tackling, Jonathan Eriksson, vunnen puck Sverige. Johan Larsson igen. Som uppsatt som extra forward i Tre Kronor den här dagen. Det var därför det tog en stund för oss att sortera in honom rätt i liret. Här kommer Zetterberg, men studsen har varit borta, och här kommer Niklas. Ja, och här kommer Henrik Zetterberg. Jag vill bara rita. Titta på det här. Han struntar i pucken. Snacka om full kontroll
var han ska vara någonstans. Pucken, den är bara på bladet. Han bara lägger fokus på Lou Eriksson och går in på mål själv. Där säger jag, där är det. Det är klass. Riktig klass. Bifall också till dig, Niklas, för det där ritet. Fast det var inte det, utan det var Mats Sundin som visades på storjumbotronen. Ja, men det var ju passningar vi pratade om nu. Det var inte närkamper, utan det var ju genialiska passningar. Det är klart att han får stående ovationer då. Leifborg och Niklas Wikegård har en ständigt pågående diskussion. Nu pågår anfallet för tjeckerna. Där blir det rörigt in hos svenskarna och Viktor Fast håller emot, och det är vi glada för i den situationen. Det händer någonting med svenska laget, det är tydligt. Susanne, berätta. Ja, när det gäller Niklas Persson så har han problem med skridskorna. Och Pudding Wedestål, som är materialförvaltare i Tre Kronor, har sprungit ut till omklädningsrummet. Och vad han gör där, det vet jag inte exakt, men om man ska hämta nya skridskor. Sen är det så att Jakob Silverberg har fått en rejäl smäll på högerhanden och är tejpad först en gång på lillfingret. Och sen har man dessutom behandlat med kylspray här i denna pausen, så att han har ont. Silverberg som sitter som den spelaren närmast Susanne där i båset. Så det var verkligen en närbild som Susanne kunde ge oss i den där situationen. Skridskoproblematik alltså för Niklas Persson, förklarar Johan Larsson spelet. Louis Eriksson har gjort matchens enda mål. Ja, han gör det så bra. Han håller i pucken, är så kall i det läget och flyttar sig i sidled. Och som sagt, Kovars måste också flytta sig i sidled och hinner inte hålla ihop benen. Ja, det är ju ett superläckert avslut eftersom han sätter den på den ytan som han själv så att säga satt upp för genom sitt agerande. Det är nästan lite mer läckert för varje gång man ser det. Nu får Johan Larsson istid med Louis Eriksson och Johan Franzén. Nej, förlåt, det är Zetterberg såklart. Ordinarie första formation för Sverige. Nu blir det försvarsarbete mot Peter Tänkrat. Fast med frisikt. Jobbade till sig den möjligheten. Franzén står emot. Dubbelt upp dessutom, Louis Eriksson. Ingen bra. Frolik har tagit emot. Krejci blir undan plockad framför den svenska målburen. På ett resolut försvarsspelsvis utav Niklas Kronvall, och här står Viktor Hedman. Vi har blivit lite stillastående i egen zon tycker jag emellanåt. Men däremot har vi städat undan bra precis framför Viktor Fasser. Han kom in och checkade på några andra puckar där. Åh, vad viktigt att du säger att det är så. Att hålla borta spelare från andra puckar. Det kan också vara en framgångsformel. Sverige slår över hela isen för en icing. Och där har vi artisten Erik Karlsson. Alois Adamczyk, förbundskaptenen i Tjeckien, har aldrig varit med om att vinna en tävlingsmatch mot Sverige. 6 matcher, 6 förluster. Påminn mig inte om det, sa han i en tjeckisk tv-intervju. Han pratar med sina spelare hela tiden. Han bara pumpar dem full med information. Lite för mycket tycker jag ibland. Lite övercoachning. Niklas Bäckström tekar mot Peter Nedved. Hemski skötte det där på ett gott sätt. Chanspuck in, fast det tätt. Satt nu mindre bara och väntade på det där avslutet som precis kom från Koka. Lite rörigt i svenska zonen en stund. Ja, vi står för stilla där och blir lite passiva när sådana spelare som Hemski då, som har väldigt bra teknik, attackerar, så blir vi överspelade i man mot man situationerna. Ny tjeckisk förlängning till den här positionen. Bra Hjalmarsson före Peter Nedved. Koukal, Nedved, Hemski. Och så kommer Nemeth med fart. Där inne ja. Dessbättre för Tre Kronor fick han inte skjuta. Men Nedved framför kassen i ett orosmoment. Och svenska försvaret är fortfarande ganska stilla stående. Då kommer det här avslutet. Och tjeckerna gör också 1-1. Peter Nedved på ett stilla stående svenskt försvar. Och det är utjämnat i den 12:e minuten. Ja, du har helt rätt Lasse. Vi står alldeles för stilla, är för passiva, pressar inte tjeckerna någonting. Och tjeckerna, som vi påminner om i senaste matchen, åker in och ut i det svenska försvaret. Och då blir det väldigt svårt att stå still och markera när man får en motståndare som kommer med fart in mot boxen, in mot mål. Och den gamle Peter Nedved, som är äldre än Alfredsson, är den som gör målet. Han kommer in bakom Erik Karlsson där och styr in pucken, och det är ingenting att göra för Fast där. Det är ett väldigt vackert mål. Och det är Aleš Hemski som skräddarsyr för målet också med en känslig passning. Och då är tjeckerna i fatt. Ja, det kommer avgöras i respektive försvarszon om vi ser det med så att säga där de har svårigheter lagen. Tjeckerna har svårigheter tycker jag i egen zon. Svenskarna har sina största frågetecken i egen zon också.
mycket för svenska försvarsarbetet i den situationen som låg bakom kvitteringen. Gabriel Landeskog är det som jagar. Det trivs bättre när vi ser att Sverige är i den här zonen. Håll med om det. Stålberg. Som inledde turneringen så pikt. Över flera matcher faktiskt. Var lite mer anonym de två avslutande gruppspelsmatcherna. Nu är det icingslaget. Medved, han kommer in med fart bakom Erik Karlsson och bakom Viktor Fast, och då är han väldigt småmarkerad. Vi måste också ha fart när vi så att säga fångar upp markeringarna, och ja, det har blivit lite stillastående där, och det har vi märkt också i boxplay, och det är någonting som Pelle Mårts har sagt av och till också, att han inte har varit nöjd med från början i turneringen. Zetterberg är bortblockad som tekare, då ska Fransén in istället. Louis Eriksson är dessutom den tredje komponenten såklart. Niklas Kronvall och Viktor Hedman uppe på blå linjen. Vunnen teckning för Jiri Novotny. Här är Chaslava. Tjeckerna som har varit lite pigga på slutet. Michalek ska jobba på den där pucken mot Viktor Hedman, men han är ensam som tjeck. De hade icing och blåsning på sig, nämligen de flesta åkte och bytte när läge gavs. Kronvall och Zetterberg. Viktor Hedman. Den passningen var läst. Mojzic. Spelar backpar med Krajček. Där är det ingen ändring. Hedman undan över hela isen för en icing igen. Nej, man slår av den. Och nu blåser man igen. Frågan är vad man har blåst för. Det var rörigt det här. Det undrar nog finländske domaren där också, Levonen. Raiber håller undan Plekanets med en armlängds avstånd. Det är François Dusureau som är från Kanada som är linjeman tillsammans med Jonathan Morrison i USA. Det har varit en mörk nordamerikansk dag det här. USA ut mot Finland 3-2 och Kanada överraskande ut mot Slovakien 4-3. Båda nordamerikanska lagen hade ledningen i den sista perioden med ett mål men släppte. Det var väldigt vad det var svårt att avgöra om det var icing eller inte då. Det är faktiskt det den där diskussionen handlar om. Svenskt 1-0, Louis Eriksson från Zetterberg och Fransén på 7-10. Då kan vi notera ytterligare en passningspoäng på Zetterberg, nämligen den 12:e den här turneringen är bäst på det. Nedved 1-1 på 11:50 för Makladal och Nemets i den officiella statistiken. Det blir en icing som blir bedömt. Eller pucken blir bedömd som en icing. Tyvärr att de inte snackar lika mycket om varje icing har blåst. Bra, Bäckström att vinna den teckningen. Sverige behöver vara resoluta i de här fasta situationerna. För att inte tjeckerna ska få ännu mer fördel av det spelmässiga övertaget. Hjalmarsson för Bäckström igen. Han var på den där. Ja, han vinner närkanten också. En tuff sådan. Mot Jakob Nakladal, 87. Backen där, som går in mot Patrik Hörnqvist. Som vinner pucken då. Bra Hörnqvist. Alfredsson sätter fart för att jobba på den där mot Platak. Bäckström. Hörnqvist söker fri yta. Bäckström söker Hörnqvist. Och Hörnqvist söker målet. Just nu i Globen helt öppet. Båda problemen, båda försvaren lite passiva i försvarsarbetet. Här senast såg vi tjeckerna som inte lyckades vara konstruktiva tillräckligt. Fart in tjeckisk kontring möjligen. Och det blir farligt nu hos Viktor Fast som får agera. Det var Krejci som kom i inspelet. Och farligt var det när Frolik fanns framför. Frolik fanns framför Viktor Fast. Rodin, det där var bra agerande från hans. Gabriel Landeskog. Det var sämre agerat av honom. Och titta här när Frolik får möjligheten på Viktor Fast. Som kommer ut stort och räddar och avvärjer. Tack för det Viktor. Men vad gjorde Gabriel Landeskog? Det ger inget självförtroende. Nu blir det här stillastående svenska försvarsspelet igen. Som precis föregick den tjeckiska kvitteringen till 1-1. Bra publik som försöker få svenskarna att tänka lite grann på ordning och reda.
Ja, det blir det. Att blir man stillastående i försvaret så får man pucken och då åker man själv och så stöter man på, som Gabriel Anderskog, ingen större teknik, stöter han på en check och så ska han liksom göra lite för mycket och så tappar han pucken. Och ni återställer i den här fjärde formationen nu därför att Jakob Silverberg spelar vidare trots handskada och Niklas Persson har fått tillbaka nyslipade skridskor där igen. Och där är Silverberg och svensk kontring kanske till och med. Niklas Persson för Kalle Järnkrok, tillbaka Persson. Kolliderar nästan med Silverberg. Niklas Kronvall fyller på. För Silverberg. Kronvall nu bakom förlängd mållinje. Gäller också att vara med i defensiven. Här kommer tjeckisk puck över hela banan. Var ett sånt där försök till spel på en hög ytterforward från tjeckernas sida där de vänder spelet och det är det vi får se upp med. Viktor Fast. Ja. Det är oerhört viktig räddning. Han väntar ut checken där. Du ser han står upp hela tiden och på det viset så har han överkroppen uppe och låser upp vänsterkrysset där. Det är jättebra. Ett 1 i matchen och 9-9 i skott. Knappt 5 kvar av den första tredjedelen. Första formation Sverige, det tycker vi om. Med Zetterberg, Fransén och Louis Eriksson. Zetterberg får komma ganska långt. Och där är Kovars mycket väl med också med överkroppen kvar. Det räddade tjeckerna den gången. Zetterberg med god teknik, Louis Eriksson. Fransén brukar ju vara framför buren, kommer glidande först nu. Hjalmarsson vågade inte lämna sin backposition, Louis Eriksson. Fransén fanns ett första läge. Nu är han här nere. Peter Nedro. Utan någon som helst fart och dessutom mitt i ett byte. Den tjeckiske målskytten, då kan svenskarna börja om i lugn och sansad miljö. Inte en tjeck där nämligen. Hjalmarsson. Fem tjecker som backar, det finns inga. Det är bra tycker jag att inte spela till varje pris där utan ta hem pucken och äga pucken istället för att ge bort den med någon chanspassning. Jonathan Eriksson för Patrik Hörnqvist. Alfredsson får hjälp av Bäckström som faktiskt får igenom den där pucken. Det var bra gjort Jonathan Eriksson. Är någon där för att styra? Bra skott ändå. Jättenära att gå in på bortre stolpen Jonathan Eriksson. Först dessutom i den här situationen. Det är missförstånd i svenska försvaret ett par gånger och Frolik får sätta in. Det är pucken för Novotny och då är det 2-1. Och det är dessvärre en bjudning det där igen från Tre Kronor. Och Tjeckien har vänt på Sverige i den första perioden. Som med 3 minuter kvar drygt är fördel Tjeckien. Jiří Novotný. Ja, det börjar med att Jonathan Edström gör det väldigt bra. Som ska lägga upp pucken till Niklas Bäckström. Men det är lite för hård passning. Så Niklas får inte kontroll på den. Och så kan då tjeckerna vända. Och där är de ju blixtrande effektiva. Ni ser, där kommer den för hårda passningen och då kommer svenska markeringen i oreda. Men det är ju så att man är på väg framåt när Jonathan Eriksson har pucken och så vänder tjeckerna spelet direkt och då är man inte i position i försvarsspelet. Mila Michalek är det som svarar för passningen. Den studsar väl på någon svensk där inne också, är det möjligen. Det var inte mycket som Viktor Fast kunde göra i alla fall och tjeckerna har vänt matchen. Nej, det kommer att avgöras i egen zon så att säga. Hur bra lagen lyckas i egen zon och det är där bekymren är både för Tre Kronor och för Tjeckien. Ja, vi får hoppas att svenskarna sätter viss press på tjeckerna längs den här resan här kanske. Marcus Kryger håller kvar Viktor Stålbergs funktion. Kryger och Landeskog. Bra gjort av Gabriel Landeskog. Svårigheter att få igenom passningen. Men det gick bra för Viktor Hedman. Men det där var ju jättekonstigt. Michalek för Martin Erat. Och Hedman får reparera sin egen lilla fadäs. Grundvall med en chanspassning. Krejci i lugn och ro. Svenskarna har haft problem med uppspelet. Latjak. Samma spel. Nu är Krejci och han håller inne skottet en stund och ställer till det för svenskarna. Mycket fint spelat mot Frolik var det. Och det är Krejci igen och Viktor Fast får lägga våfflan, handsken, handen på pucken för att förhindra ytterligare tjeckiskt mål. Det börjar se lite bekymmersamt ut för Tre Kronor.
Ja, du ser här hur vi blir passiva. Vi ligger för långt ifrån motståndaren. Ja, det här var ju målet. Men det var samma med det här anfallet, att vi ligger lite för långt ifrån motståndarna. Och då kan de använda sin fart. Och i och med att de får farten samtidigt som de får lite yta, så kan de utnyttja sin teknik. Och den är ju fantastiskt bra. Fast minns vi för den fina räddningen på Froliks friläge. Men ändå två stycken tjeckiska mål. Det sista från Novotny från Michalek på 16:56. Jag sa det sista. Hoppas att det språkligt stämmer, så att det inte var det senaste. Kovars. Det var länge sedan vi såg ett ordnat svenskt anfall. Det har varit mer av den här varan istället, fast det inte var pucken ner på returen. Jag plockar undan den före tjeckisk spelare Kokals avslut. Hemski. Ny styrning från nära håll Kokal. Och tjeckerna kommer mycket, mycket enkelt till avslut för stunden. Och fast får se den där pucken studsa via Hjalmarsson. Den tog på Eriksson förra gången. När Novotny styrde pucken för tjeckiskt 2-1. Och nu är det mest hela tiden rätt så oroligt, tycker jag. Innan Jonathan Eriksson rensar undan, det var skönt. Men det kommer mera från tjeckerna som anfaller med fart. Och med finess så har han den där fast möjligen. Har han blockerat den där pucken? Var är den? Det är i alla fall avblåst. Det är på något sätt det viktigaste. Vi har nått slutminuten, Leif, i den första perioden som tjeckerna leder med 2 mål Titta mot 1. Titta på Viktor Fast. Han har ont där. Nej, det är inte bra nu. Dels står vi still i försvaret och dels slår vi bort massor med passningar så tjeckerna kan vända spelet i mittzon. Och Niklas Hjalmarsson var på väg att byta där och så slår vi bort pucken och det blir en spelvändning och då måste han åka tillbaka. Så det är klart att det vore svårt att fånga upp en markering. Osh, osh, osh. Jättenära att gå in från hans högra skridsko. Ja. Han vet inte riktigt vad han har den där. Kan man i och för sig förstå. Ja, det kan man göra. Mycket skydd och spelare runt honom. Se upp nu, det är Procha för ytterligare tjeckisk utdelning. Och svenskarna har det mycket problematiskt i avslutningen av den här första perioden. Det är därför det är 2-1 för tjeckerna. Det känns som en eventuell paussignal kommer behövligt för Tre Kronor. Men först Patrik Hörnqvist från Hedman. Farligt avslut. Det känns som han sökte sig nästan in i markerad position där, Hörnqvist. Spelvändning. Procha har levererat för Martin Erat. Nådde röd linje precis, håller pucken borta från farligt område och låter Sverige få sista möjligheten, men ingen icing-avblåsning, det var primärt. 2-1 för Tjeckien är det, skottstatistiken till tjeckernas fördel i den första perioden, 14-11. Och efter en tredjedel, fördel Tjeckien. 2-1 som Lasse sa, men om vi ska vara helt ärliga så var det väl en sån här bit ifrån 3-1. Det är Viktor Fast som är så nära på att slå in den här pucken. Tack och lov. Som vanligt vid detta mästerskap så började Sverige bäst. Och allra bäst var som vanligt Zetterberg och Louis Eriksson. 1-0 såg ut så här. Ja, det är Zetterberg som sätter upp det på ett ruggigt snyggt sätt. Ja, det här är inte så fult i heller. Nej, och det där ska jag rita på hur det där uppstod. Nedved, passning, Nakladal. Och sen skott, styrning. Ja, Novotny styrde. Michalek var den som la pucken på mål. Och där är vi. 2-1 ja, till Tjeckien efter 20 minuter. Och vad säger vi, eller rätt sagt, vad säger du? Ja, Sverige börjar ganska bra tycker jag, måste jag säga. Det var rejäla både spelet med puck och utan puck fram till 1-0. Sen så tycker jag det blir lite grann det mardrömsscenario som jag hade målat upp innan faktiskt. De här korta passningarna, det här duttet. Man svingar ett par, tre tillfällen så har vi alla fem spelare, svenska spelare i uppspelsfasen på samma sida. Man åker nästan på varandra. Det finns inte den här tydligheten. Vad ska jag göra med pucken? Avlastning, få ner pucken rejält och spel i egen zon. Varför blir det så? Alltså, hade Mårts suttit det här så ska man vilja fråga. Har ni inte tränat spel i egen zon, Mårts? Jo, det har vi gjort. Men varför ser det ut som det gör då, Mårts? Ja, bla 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 bla. För mig är spel i egen zon, det är mycket stolthet. Vara tight, snabbt ut, få stopp i spelet, rätt sida, klubban rätt. Täcka skott, ligga i skottlinjen, få ut puckarna. Och när man väl får pucken så får man inte spela för svårt. Det måste också puckskrället ut. Och det ska jag vilja visa här. Visa en lång sekvens faktiskt här före deras
1-0 mål. Erik Karlsson som är en gudabenådad spelare, men ibland blir jag ju så trött. Alltså där först och främst måste Alfredsson ut på avlastning. Pucken upp efter sargen, tryck ut puckskrället, stöd av Bäckström. Lägg inte in pucken i mitt i banan. Det här, sen rullar vi i hög hastighet här. Det är ingen ordning någonstans. Sverige bara jagar runt. Man är 4-5 meter ner i egen zon. Och sen förlorar man närkamper på närkamper på närkamper. Och sen så blir det ett i röven till sist för att vi inte spelar rejält. Och det här bytet var alltså 45 sekunder från duttet till mål. Och sen så fortsatte det här, Peter. Vi fick liksom inte stopp på det hela. Jag vill höra vad svenska spelare säger, Susanne. Ja, Sverige hade initiativet, hade en 1-0-ledning. Har nu tappat den 1-0-ledningen, Henrik Zetterberg? Varför har ni tappat initiativet? Jag tycker vi tar inte tag i spelet, tycker jag. När vi har pucken så gör vi lite fel misstag lite då och då. De är giftiga när de får sina chanser. Jag tycker när vi gör det vi ska, kommer ner djupt i deras zon och ha pucken där nere, då skapar vi bra läge. Tack. Tack. Niklas fortsätter förklara varför det står 2-1. Ja, alltså man måste spela efter situation, man måste respektera motståndarna. Vi tittar på ett rit till här. Det är spel i egen zon. Stålberg får pucken, vinner den här kampen. Här är det trassel. Ta pucken där, vi stannar. Ja, det är klart han kan dutta in den till Landeskog här. Chansen att tappa om backen står upp. Nej, helt rätt. Så lägger han ut pucken i mitt zon. Pang, och så flyttar vi upp spelet, släcker ner det där. Och så måste man spela ibland. Man måste spela enkelt och vänta på rätt lägen. Sverige ska vara så konstruktiva hela tiden och det kommer inte hålla. Strax snack om vad Tjeckien gör bra, men först tittar vi till de andra matcherna som har spelats i denna kvartsfinal torsdag. Den första var Slovakien i vitt mot Kanada och Slovakien är i semifinal. Hanchus avgjorde 4-3 blev det där. Ryssland slog Norge 5-2. Nikolin i mål. Det sista målet 5-2. Men Norge var ganska bra. Norge var bra. Och Finland 9 sekunder från slutet. Ja. Jesse Johansson. USA borta. Finland vidare. 1-0 till Sverige direkt via Louis Eriksson och hela Globen bara wow vad Sverige är bra. Men vad är det tjeckerna gör som gör så att de kommer så här tillbaka? Då, känns det som någon överraskning att tjecken spelar som de gör? Vem var det som sa att tjecken skulle vinna? Ja, men får inte hålla på och ge upp matchen nu. Nej, jag är allvarligt förbannad på det. Grejen är så att tjecken har problem i egen zon. Om Sverige kan komma ner djupt och skydda pucken får tjecken problem. Men Sverige gett bort hur många puckar som helst och tjecken ställer bara om. De ställer om. De har stort sett lika bra forward som Sverige har. De är duktiga en mot en, de är rappa. Och när Sverige spelar på det sätt som man gör, där man ger dem en brödbit i taget, då kan ju Norge och Danmark se bra ut också mot Sverige. Så att tjeckerna spelar precis som jag trodde de skulle göra. Det är Sverige som spelar lite för givmilt. Så tycker jag. Så är det. Ni får fortsätta resonera hemma. Vi tar en kort paus och snart tillbaks med andra perioden. Då blir det positivt igen. Kom igen, igen. Det, Peter. Ja. Kom igen. Jajamän. VM kvartsfinal Sverige mot Tjeckien. Det är 1-2 efter första perioden. Niklas Wikegård är lätt bekymrad med hans mått sett hur Sverige hanterar pucken i egen zon. Men då vänder ju på det. Hur spelar Sverige framåt tycker du? Helt okej. Jag tycker ändå att man måste få igenom flera skott från backarna. Viktor Hedman träffar benskydd. Kronvall träffar inte mål. Alltså det är de här små, små detaljerna jag pratade om innan matchen som kommer att avgöra det hela. Jag hoppas att Pelle Mårts har höjt rösten lite grann när det gäller försvarsspelet här nu mellan andra och, eller första och andra. Skruva lite i det. Vi ska väl höra, han är på väg till Susanne, Peter Popovic. Jajamensan, 2 sekunder så är han här hos mig, Peter Popovic. Vad tycker du om Sveriges spel i första? Ja, vi pratar ju om att vara aktiva. Jag vill snarare tycka att vi nästan varit passiva. Så att vi behöver upp med aktiviteten och få lite mer press på dem. Ja, tveksam första period. Är du bekymrad? Vad sa du? Är du bekymrad? Nej, inte än. Det skiljer ett mål och det är rätt mycket hockey kvar. Så att, än så länge ingen fara. Okej, tack så mycket. Så är vi till Peter och lämnar upp till Lasse och Leif. Som är redo att ta er med på resan över den andra perioden. 2-1 för Tjeckien alltså efter den första. Och det kändes väl som att Peter Popovic hade alldeles rätt när han sa att aktivitet blev passivitet. Ja, han känner ju av det väldigt väl i båset. Jag tycker Niklas ritningar i pausen var jättebra för att det satte fingret liksom på problematiken. Dels det här kortpassningsspelet, tveksamma passningsspelet ur egen zon och dels stillastående passivitet i försvarszon också. Ja, det var ingen bra
inget bra slut de sista 8-9 minuterna på första perioden. Liten inblick i vad de har talat om i alla fall, Mårdsjö och hans coachvänner. Efter den första perioden där det är Mila Michalek som har en passningsgivande poäng idag. Sverige börjar med att slå icing efter bara 9 sekunder. Det innebär att Zetterberg och övriga är kvar på isen då förstås. Jag checkar nu kvar sin första också. Plekanec och Zetterberg får inte teka vidare nu. Louis Eriksson går in istället. Martinerat. Men det gick aldrig fram till Viktor Fast. Är det någon fart i den svenska spelvändningen då möjligen? Louis Eriksson. Det var inte så lyckat. Silverberg inne här i första kedjan. Han är det istället för Johan Fransén. Och då kommer tjeckerna med det läget för Michalek som fick puckaverat för att testa Viktor Fast. Om det inte är något problem med Johan Fransén och hans näsa där. Silverberg spelade med Louis Eriksson och Henrik Zetterberg det första bytet i den här perioden. Tittar intensivt på bänken. Jag tycker inte ens Fransén faktiskt. Jag ser inte. Det står några Popovic skymmer en spelare där. Så jag ser en stor pjäs på Popovic, så det kan vara så. Svensk försvarsarbete, det har inte varit så lyckat den här andra perioden. Fläckvis. Bättre denna. Alfredsson för Patrik Hörnqvist. Och då är Niklas Bäckström den tredje komponenten i den här formationen i alla fall. Så den är oförändrad. Skadebekymmer har ju varit en del av Tre Kronors VM-turnering. Och Fransén startar den här matchen så vitt jag kunde se utan galler. Med brutet näsben. Det kan vara en aning vågat. Ja, dels kan han fått en smäll och dels kan han ha problem att andas och orka helt enkelt. Ingen offside. Hörnqvist löste det där skickligt på volley uppe vid blålinjen, så lagkamrater han ut ur zonen, men det är ändå tjeckisk puck. Här kommer Krejci. För Froli. Att stressa svenska spelet. Och vi undrar alla vad som har hänt med Johan Fransén, varför han dröjer. Han finns inte på bänken. Här kommer Marcus Kryger. Som att all fart försvann när han klev över blålinjen, det kändes så. Någon har skickat sms till Peter Forsberg i alla fall. Kanske var det prins Daniel. Landeskog, Marcus Kryger, Viktor Stålberg. Erik Karlsson står och väntar, liksom backkollega 44 Hjalmarsson. Får inte Peter Nedved vara den tekande spelaren. Kokal in för tjeckerna, Kryger bra. Hjalmarsson igen, här för Erik Karlsson. Och knappt att den passningen gick hem. Erik får ett nytt försök. Den letar sig in för Marcus Kryger, här Viktor Stålberg. Utan någon vidare mottagning, och då blir läge för Landeskog på den returen. Kovar är säker vid första tillfället. Hjalmarsson för att hålla kvar, men den där stöten, den går för Kokal, och då är det Erik Karlssons skridskåkning som är det räddande för Sverige i den situationen. Mm, det är knepet när backen går fram i offensiv blå linje där och hamnar lite på halvdistans, och man bara stöter pucken förbi honom, och det är lätt att få en kontring på sig då. Viktor Hedman först. Stöter över isen, men ingen icing. Då får Johan Larsson mer istid. Han hade 45 sekunder i den första perioden, och nu spelar han med istället för Silverberg i den här formationen, eftersom Silverberg går till Zetterbergs lina då så länge Fransén saknas. Hänger ni med? Petro Žalek, då är det offside-åkande tjeckiska spelare. Ja, det är lite bekymmersamt med Fransén där. Han är ju en väldigt stark spelare runt kassen och ja, generellt sett ett av våra toppnamn, så att Det är en chans för Silverberg att visa upp sig, men det är ett stort avbräck med Fransén i första kedjan. Ja, det är ju målgårdsspelare nummer 1 i den här turneringen. Han finns ju alltid vid nostippen i närheten av motståndarmålvakten. Och har fungerat som en flitig målskytt också för Tre Kronor med 4 VM-mål. Det är lite avvaktande, så känns det i alla fall. Nakla Dall, han har en passningspoäng på sitt konto idag. Peter Procha med fart. Niklas Kronvall, bortblockad av Procha Novotny. Johan Larsson där. Viktor Hedman likaså.
Hedman skrinnar loss. Gör det fortfarande. Helt misslyckat i bakhasarna på Niklas Persson. Ni ser ju att det svenska spelet är precis lika låst i inledningen av den andra perioden som det var in i avslutningen utav den första. Persson. Det var en god manöver av Niklas Persson som går på kasse. Johan Larsson. Louis Eriksson finns framför buren i Fransén position nästan. Och där kommer returen då för Persson och där är Louis Eriksson också. Men starka tjeckiska backar håller undan svenskarna. Och Kovac får fortsätta vara tät i den här andra perioden. Jättebra byte av Niklas Persson här. Det är han som föregår det här styrningen och målchansen för Louis Eriksson genom att ta fram pucken på ett väldigt bra sätt och flytta spelet från egen zon och till anfallszonen. Jag tycker han har börjat bra. Jag tycker hela den här fjärde kedjan har börjat bra. Även Johan Larsson har gjort några bra byten inledningsvis i andra perioden. Silverberg petade loss den där pucken. Rodin för en styrning och där är Silverberg nästan framme, men det fattades några tiondelar för att han skulle vara på rätt position. Brodin igen. Jonathan Eriksson har varit inne den här perioden. Jag ska kika på det lite grann också. Jag har inte sett honom. Vi söker efter Jonathan Eriksson också. Kanske tunt ut på svenska bänken. Det var en himla puck att leva ett eget liv. Det är klart att den studsar till en check när den väl har studsat färdigt. Och då kommer den här möjligheten för Martin Elat. Som prövar. Viktor fast. 52. Jonathan Eriksson sitter i alla fall på bänken. Längst ut på svenska bänken där spelarna kliver av isen. Ja, möjligt att han har varit inne som inte jag har noterat. Men man är orolig när man saknar spelare. Man är alltid orolig under lägen i VM-kvartsfinal, Leif. 5 minuter in på den andra perioden. Fransén fortfarande alltså frånvarande. Det här är i alla fall en orörd svensk formation. Med Patrik Hörnqvist som är 0+0 på sina 2 spelade matcher i turneringen. Niklas Bäckström som ju anslöt laget i matchen mot Lettland. Och Daniel Alfredsson, 3 Kronors kapten. Oj, vilken stenhård passning från Erik Karlsson. Men ni ser igen, det kommer lite suck och pust och stön på läktarplats. Den passningen är lite grann symptomatiskt för ett spel som har låst sig. Ja, men där förstår jag Erik Karlsson när han spelar att det är lite markering på den svenska spelaren där och då slår man en hård passning bara för att svenska forwarden ska toucha den så att den går ner i zon. Slår han för lös är risken att tjeckerna vänder spelet, så att en hård passning är rätt i det läget. Alternativet är uteslutet. Alternativet är att hålla i pucken och inte chansa och kanske så hårt. Men slå en lös passning vill inte ha med. Nej, absolut inte. Men det fanns en tanke med den hårda passningen. Fram där går Erik Karlsson för att vinna puck med hjälp av Bäckström. Där är Erik Karlsson igen och han får chansen och returen. Var är den någonstans? Ja, pucken har varit över sarg och glas efter Erik Karlssons fina möjlighet för Sverige att utjämna en situation som studsade helt plötsligt fram. Ja, det är Niklas Bäckström som gör det väldigt bra här. Han drar på sig checker och lägger en liten fin backhandpassning in centralt i banan så att vi får ett numerärt överläge där. Och Erik Karlsson följer upp från sin backposition och tryck på mål. Det är bra. Inte ett enda numerärt överläge åt något håll i den här matchen. Det är ju annars en del som Tre Kronor har varit jättebra i den här turneringen. Bäst av alla faktiskt. Bäckström får inte vara med och peka. Går Alfredsson in istället. Hörnqvist för att jobba vidare mot Chaslava. Inga tjecker egentligen åker på det där. Hemski. Erik Karlsson mot Kokal. Offside på minst 2 meter. Och därför är det blåst. Taktiken när vi ska spela försvarsspel är ju att vi ska driva så att säga forecheckningen från vår högersida över mot alltså gå fram med höger forward först och styra mot tjeckernas vänstersida. Men det har blivit för stort avstånd mellan första forecheckare och andra spelare som kommer lite senare så att säga i båge. Och då blir det att vi ramlar ner för mycket i mittzon och blir väldigt stillastående. Och tjeckerna får också yta i mittzon mellan forecheckande spelare och backar att spela pucken. Kriget blev utbytt mot Landeskog. Sverige vann tekningen ändå. Det var det många utbytta svenska tekare i den här matchen. Landeskog. Löser uppgiften så långt väl, men det är 3 checker mot honom gratis för Viktor Stålberg. Kovac är säker. Det är ju turneringens 3:e poängmässigt, alltså procent,
ska jag säga. Bäste målvakt Kovacs, han ligger på nästan 95. Viktor Fast har efter sina två hållna nollor mot Italien och Lettland klättrat upp till en elfte plats. Men Kovacs har varit en säker tjeckisk pjäs i den här turneringen. Matchas nästan lika mycket som Stepanek. Ja, han har till och med tagit över Stepanek. Stepanek var ju första målvakt när de gick in i turneringen, tänkt första målvakt. Men Kovacs har tagit över den platsen. Vi sätter Berg kvar som tekar den här gången, förlorar ändå. Något ny. Stilla stående nästan på Silverberg en stund. Svenskarna hämtar hem. Du ser det finns plats i mitt som att spela på tjeckerna väl. På tjeckerna väl. Ja, det gjorde du. Kronvall. Zetterberg. Oh, det är ingen bra att tappa pucken där. Petro Žalik har något ny med sig. Touch på svensk spelare över Saruglas. Ja, passning på skridskon på Zetterberg där som gör att han får svårt att ta emot den. Och det... Tjeckerna backar hem väldigt mycket. Kronvall står helt still, söker. Och så vill han spela Zetterberg istället för att kanske vända om, ta ner pucken, börja om istället och komma samlat. Pucken behöver inte gå framåt hela tiden. Det är inte första gången vi upplever en tålamodskrävande VM-match mot Tjeckien eller Tjeckoslovakien. Du ser ju nu hur tjeckerna backar av. Finns ju inte en enda gubbe i vår zon där. Viktor Hedman. Parallellt skulle ett 1-3 mål vara oerhört jobbigt. Så det gäller att behålla noggrannheten också. Tålamod och noggrannhet. Tålamod och jag skulle vilja se att svenskarna kom lite mer samlat bakifrån. Som Zetterberg gör här, det är mycket bättre. Man kommer lite i fart i en båge ner. Plekanec den här gången, de brukar mötas i pekning. Michalik. Bra Louis Eriksson, Michalik utan klubba. Han tillåts knuffa undan Louis Eriksson och hämta sin klubba dessutom. Det var maxutdelning för honom. Zetterberg. Jonathan Eriksson kom smygande på bortre. Då lirar han i alla fall, men nej. Viktor Hedman, det där är ingen bra. Plekanec, han har dessutom med sig en lagkamrat. Och därmed så hinner Viktor Fast täcka av skottytan. Och Frolix avslut går utanför, men det kommer mera. Plekanec igen, hur nära får han komma? Här kommer Nackladal med avslutet. Totalrörigt i svenska försvaret. Frolix ligger kvar. Tjeckerna byter manskap. Svenskarna, Jonathan Eriksson, den här gången mot Michalik, håller undan och då är det avblåst och vi har klart avbrott. Det var jättenära tjeckiskt 3-1 för en kort stund sedan, 2-0. Ja, tjeckerna slarvar bort det där lite grann. En lite dålig passning i sista sidledspassningen där. Även om Viktor Fast är bra med så hade han fått en lite bättre där tjecken så hade han gjort mål. Jonathan Eriksson är med, ja just det, det är bra. Han har varit på isen. Men Fransén saknar vi fortfarande. Ja. Och saknar gör vi med versaler på den punkten. Karajan Krok. Med Niklas Persson och Johan Larsson. Det är ju så det ser ut nu när Fransén är borta och Jakob Silverberg har fått gått in i första formationen. Greici höll undan. Så här kommer det se ut, räkna med många sådana här kamper. Det gäller att inte tappa dem för då vänder tjeckerna blixtrande snabbt med sin kontringsishockey. Nackladal. Det är tänkrat för att hålla kvar. Frolik där också. Jonathan Eriksson. Mitt i ett byte. Här ser man just att tjeckerna backar hem och vi åker och letar efter passning. Jag tycker han gör rätt där, Jonathan Eriksson, som börjar om och så kommer vi samlat få lite fart bakifrån Kryger på plocken. Det här är bättre. Med fräsch manskap också, men då åker dessvärre Viktor Stålberg offside. Niklas, berätta för oss. Ja, grabbar, så här ser det ut. Kronvall har det hela. Vi flyttar upp fyra spelare. Vi tittar. Back där borta. Ryggtavla. Zetterberg tappar pucken. Check. Gå framåt. Mot stackars Niklas Kronvall. Jag tycker vi måste spela i tre korridorer. Få ner pucken säkert. Vi kan inte hålla på att spela på chans i mitt zon längre, grabbar. Nej, men där är det ju så att vi skiljer oss lite grann, Niklas och jag. Jag vill ju att man ska börja om och komma tillbaka och komma samlat där. Man behöver inte spela rakt i korridorerna heller. Inte så heller, framförallt med offside, tack och lov, i den situationen. Men Leif, det blir ju många individuella misstag. Tekniska fel från svenska spelare i det här läget av matchen. Och Mårts har mycket att fundera på. Ja, det har han. Men när man möter ett så här defensivt lag som spelar lite på ledning, det är ju märkligt att tjeckerna vågar spela så försvarsinriktat. Men det är typiskt Hadamčić hockey, typiskt äldre tjeckisk hockey. Då måste man börja om, komma ner samlat, spela liksom i fart mot, samlat fart mot det här stillastående tjeckiska laget. Aleš Hemský kom undan tackling från Niklas Hjalmarsson.
Viktor Fast har inte kontroll på den där pucken riktigt och svenskarna får bekymmer. Hörnqvist behöver ta ut den där ur zon, det är vi glada över att han gjorde också. Vinner tillbaka är Patrik Hörnqvist också. Här för Niklas Bäckström. Det är en fin manöver av Bäckström för Hörnqvist. Tredje länken, Daniel Alfredsson. Den här kedjan oförändrad. Kommer Hörnqvist in och vinner puck. Det är inte så dumt. Kronvall lägger djupt. Det är inte heller så dumt. Så han inte tog någon chans att sluta en kontring. Efter en snedstuts. Alfredsson, det där är bra! Hörnqvist första gången! Där ska du nita dit, Patrik. Det blir inte så många chanser i den tjeckiska zonen. Hörnqvist fortfarande poänglös i den här turneringen. Kovars segrar i den individuella duellen. Men här kommer mera från Tre Kronor. Bra fart på Erik Karlsson. Han bryter in det. Starkt gjort. Och så kan tjeckerna lugnt och stilla lösa situationen. Petro Žalek. Han får faktiskt komma först på den där pucken. Jaha. Då blir det ju lite stökigt igen där nere i den svenska försvarszonen. Novotny med fysiskt spel på Henrik Zetterberg. Plus för tjecken i den närkanten. Två mot två situation här slutar. Hur då? Ingen utvisning på svenskarna. Det var Zetterberg som drog ner Petro Žalek. Kronvall för Erik Karlsson. Så fick sig Kronvall en tryckare av Novotny. Kronvall blir sittande efter den. Samtidigt gör Erik Karlsson så här. Kronvall tar sig ut i båset men det går långsamt. Från Jakob Silverberg till Zetterberg. Silverberg igen. Ingen utvisning i den situationen heller. Och tjeckerna spelar så himla lugnt och tryggt i den där situationen. Det är inget roligt för oss att se. Men för tjeckerna är det bra hockey. Erat, det där gör han bra. Löser situationen så att Jonathan Eriksson kommer att bli utvisad också. Och det innebär att det blir livat i arenan. Och det behövs i och för sig att publiken lyfter en aning också. Brent Raber skickar ut Jonathan Eriksson 2 minuter för en tripping. Och just efter markeringen för halva matchen spelad, Leif, är det numerärt underläge för Tre Kronor. Mm. Ja, den där utvisningen låg lite grann i luften och domarna kände sig nog pressade helt enkelt att ta en utvisning. Han har visserligen klubban mellan benen men han trycker ju bort checken där, så det är en tuff utvisning som vi får, men som sagt var, den låg lite grann i luften. Jättebra spel av Alfredsson här till Hörnqvist. Och han behöver ju göra mål, Hörnqvist, så han liksom får lite, ja, lite avslappnad i de där situationerna. Det blir inte så många, generellt sett, mot sånt här typet av motstånd som är så kompakt, så kommer inte det bli så många chanser av den där digniteten, och jag tror Patrik känner att det hade varit så himla gött att trycka dit just den där pucken. Nu är det numerärt underläge för Tre Kronor och tjeckerna går alltså för ett 3-1 mål. Martin Erat tar ny position. Plekanec får tillbaka Blatjak. Plekanec in och där måste pucken undan. Där måste pucken undan och Viktor Fast får se den gå in i mål. Tjecken ökar sin ledning till 3-1. Och det är alldeles mörkt för Sverige där. De behövde inte lång tid i det numerära överläget. Och Jonathan Erikssons utvisning, den blev kostsam. Ja, vi blir lite passiva stående där också för det som såg Finlandsmatchen. Amerikanska backarna står alldeles still när pucken kommer studsande in där. Vi är där, men där är vi liksom väldigt... Vi ser tre man runt Erat där och ändå får han stå och slå in en backhand där. Titta för mycket på pucken och för lite på vad vi har spelarna som kommer in bakifrån. Där ser ni att det är tre svenskar i närheten av Erat som ändå får peta in den. Och det blir passningspoäng till Milan Michalek och till David Krejci som låg bakom det där målet. Vilket innebär alltså att Martin Erat nätar för tredje gången i turneringen. Ja, nu är det mörkt. Nu tror jag i och för sig att det är inte så himla mycket som kommer krävas för att det kommer sitta en tjeckisk spelare utvisad. Men det kräver såklart att Sverige kommer in i några sådana situationer. Menar du att domarna är... Alltså, där ut... Ja. Vi ska inte prata om domare, Leif. Men vi kan låta verkligheten visa hur det blir istället. Ja. Det var inget bra heller. Från Jonas Brodin och Krejci går för ett 4-1 Tjeckien. Det här är inget bra alls. Frålik. Peta loss pucken gör svenskarna. Som har en mycket besvärlig situation. Skapar inga målchanser. När de kommer så är det inte vast i skottinställningen. Skärpan. Jag tänkte på Hörnqvist. Här åker vi och tittar på lite varann i forecheckningen. Det är bara en spelare uppe där och de andra avlöser inte honom. Bra Erik Karlsson för Louis Eriksson. Där framme är Silverberg. Vänder igen. Aleš Hemský.
Bra gjort av Erik Karlsson i den situationen också. Han måste ju ha hjälp av någon. Hjalmarsson petar undan den där. Sista stund, Nakladal kliver fram. Här är vunnen svensk puck. Det är svårt att fungera som en enhet, Tre Kronor. Silverberg för Henrik Zetterberg. Och hjälp av Erik Karlsson som gjort ett par bra saker nu. Här kommer Jakob Silverberg. Och det kommer en retur på det där för Louis Eriksson. Sverige är på väg att jobba till sig periodens bästa skifte. Byte. Då kan Peter Procha ta undan pucken. Bra igen av Zetterberg. Tappade klubban och därmed också puckmöjligheten. Skulle gärna vilja se lite bättre bett nu av en sån spelare som Viktor Stålberg. Där. Som behöver lyckas med detaljerna. Gabriel Landeskog avtagen pucken. Han åker och dribblar för mycket, Gabriel Landeskog. Där ska han lägga ner pucken på Vikegårdsmaner och ner och flytta fram laget och checka. Han är ju en sån spelare. Och det här kedjan är lite grann sån med Ja, du får fundera en stund, för under tiden så skapar Sverige en halv möjlighet i alla fall. Och tänk under hela reklamen. Tre Kronor är minus två med 7 minuter kvar av den andra perioden. Ja, vi spelar dåligt. Det är tjeckerna som för matchen just nu. Johan Larsson, Kalle Järnkrok, senare Niklas Persson tekar. Här är Persson igen då. Johan Larsson framför buren en liten stund. Och där är det nära, men Järnkrok har ingen flax med den där studsen. Nej, men det är faktiskt den här kedjan som skapar nästan det mesta. Niklas Persson är jättebra, han är aktiv. Ni ser där, han går fram direkt på tjeckiska backar och det är mer av det vi behöver. Och vi upprepar alltså att Johan Fransén har inte kommit ut i spel här i den andra perioden. Ännu en svensk skadad, men vi har ingen bekräftelse på vad det handlar om. Här kommer Johan Larsson. Han har två stycken som blir faktiskt tre stycken tjecker emot sig. Niklas Persson lyckas inte hålla kvar det där. Så går det virvlande snabbt i kontringen och här gäller det vaksamhet från Viktor Fast som räddar den där. Ett högt avslut. Men han lyckades stå emot Frolik som har faktiskt haft tre jättechanser för tjeckerna nu på Viktor Fast utan att göra mål. Det tackar vi Viktor för. Ingen offside, det var bra. Erik Karlsson i samarbete med Kalle Järnkrok. Krejci, passningsläggare till tredje kassen för tjeckerna. Det känns ju omedelbart farligt när tjeckerna går in i svenska zonen nästan. Därför att det blir lätt rörigt där, det är i alla fall känslan. Erik Karlsson. Bra backcheckad av Henrik Zetterberg där som tog Erik Karlssons backplats. Louis Eriksson. Nu spelar Gabriel Landeskog med Zetterberg och Louis Eriksson. Zetterberg vinner puck. Sliter till sig den ytterligare en gång och så kommer Louis Eriksson också för att vinna. Men pucken studsar ju inte riktigt Tre Kronors väg i de där duellerna heller. Peter Nedved sätter fart mot Jonas Brodin. Och då är det blåst för spel med hög klubba på Peter Nedved. Världseliten i friidrott tävlar om diamanterna. Se Diamond League på lördag i TV4 Sport. Någonstans också, Leif, någon puck måste studsa svensk väg i en sån här situation också. Här är det ju inte riktigt så Järnkrok har millimeterna, centimeterna på sin sida. Nej, det är ju en utvisning med oss. Det är en studspuck på någon skridsko så att vi får ett mål, så vi får någonting att gå på. Så man får ett momentum, en förändring, ny avstamp i spelet. Och inte här nere då, det är Hemski igen och han kommer in på samma sätt mot Tyskland och pucken är i mål, men det är bortvinkat. Pucken är slagen i mål, men det är bortvinkat. Kokals mål är inte godkänt och domaren blåser av och flyttar ut tekningen i neutral zon. Sverige klarar sig med mycket liten marginal. Det handlar inte om de ska ringa och kolla om de ska godkänna det, det är bortdömt. Just den här attacken mot målvakten, han kör ju bara in klubban målvakten. Jag tycker det är helt rätt att han tar bort det där målet. Ni ser, där kommer han nu med full fart och bara kör in den och fast har den under blocken där. Bara det att han har ingen benskydd eller någonting bakom, så det är klart att pucken åker in. Bra räddning där första. Dessvärre är det så att Tjeckien skapar en målchans nästan i varje byte. Frågan är om... Tjeckerna är inte nöjda. De behöver vara nöjda, men ni kanske inte med domslutet.
Är pucken, alltså så här är det ju, är pucken fri, då är det okej att göra så. Däremot ta fast handsken på pucken, då ska han ju ut för att han slår på handsken. Då är det en utvisning på Kokal i sånt fall. Kan ligga någonting i det alltså. Men han upplever ju att pucken finns där någonstans naturligtvis. Och att det, den kanske i ögonblicket innan han stöter ser han att det finns en möjlighet och då låter domaren det gå. Det kan ju också vara så att han har blåst av för en blockering. Ja, vi hörde vilket inte ju i sån fall kan vara en aning felaktigt då. Men så tar han bort det för att han redan hade blåst. Men Hadamčík är precis som du säger, tjeckerna inte alls nöjda med hur den här situationen landar. Och han pekar upp mot jumbotronen för reprisen kom där. Ja. Kanske kan det här vara lite tur med ett domslut som gör att Tre Kronor kan få lite energi någonstans ifrån. Det är bortplockat ekar igen. Novotny vinner. Nu blåser de av igen. Det är svårt med fasta situationer här. Tekning är ju annars ett ganska enkelt moment av ishockeyn kan man tycka. Ja, men alla har ju sin uppgift. Och sen tjuvar man ofta i tekningar de som är icke-tekare så att säga. Och Lindemann kan få svårt att trycka ner pucken så det kan bli lite rörigt ibland. Kommer Niklas Bäckström. Och detta så synnerligen samlade försvar. Och så misslyckas svenskarna med att behålla pucken i initiativ där igen. Hörnqvist. För Alfredsson. Han försöker vänta in lagkamrater. Då kommer Bäckström att ta över här igen. Och där är Patrik Hörnqvist. Men ingen ytterligare svensk fyller på. Det är lätt för tjecken att ta undan. Men i alla fall inte i form av en kontring utan i form av en rensning. Alfredsson. Viktor Hedman. Bladet den här gången. För Hörnqvist och Bäckström. Det är tillräckligt av Bäckström det där. Nej, det blir för nätt. Det blir för smått. För dålig samtidigt som farten är dålig. Stålberg kommer att åka. Erik Karlsson. Han har fart däremot. Löser situationen, tar in pucken i zon i alla fall och lägger på kasse för fast situation där framme. Så kommer domaren att visa ut båda. Stålberg åker för att han slog på handsken. Jaha, och en tjeck åker också. Brent Driver står där och är jätteirriterad på alla, känns det som. Ut med en på varje sida, då kommer det bli spel 4-4. Ser vi Stålbergs klubba. Jag har tänkt på den där under den där pausen och det jag skulle säga var Stålberg tillsammans med Landeskog. Att Landeskog kan lägga ner pucken djupt i anfallszon där så Stålberg får åka på den där för att det är den typen av spelare som ska ha sådana puckar att jobba på. En för varje lag. Krajček för roughing och Stålberg för slashing kan vi tro. Och då är det spel 4-4. Och då kunde Erik Karlsson åtminstone komma i läge och skicka en på kasse. Ett skott. Och oj vad Sverige skulle behöva ett mål på alla sätt för att få fart i den här föreställningen. Sett med Tre Kronors ögon. Alltså här tycker jag helt misslyckat av Marcus Kryger. Krejci har med sig Peter Tänkvatt. Tycker att han skulle kunna coachat in Henrik Zetterberg och Lou Eriksson där i anfallszon. De är ju väldigt bra att hålla i pucken när ytorna blir stora. Jakob Silverberg. För Erik Karlsson. Här kommer Zetterberg. Men du nacklade all för och det är fortfarande inne i bytet. Så först nu kan svenskarna få in alla fyra. Då är det minuten kvar i den här spelformen. Lekanets vinner pucken. Erik Karlsson har varit inne länge nu. Michalek. Och Jonathan Eriksson. Bra passning från Zetterberg för Louis Eriksson. Mitt i ett släpigt svenskt byte också. Jonathan Eriksson tar över. Hur långt kommer han då? Så är det Zetterberg, Louis Eriksson på bortre. Chanspassningen är misslyckad därför att tjeckerna kan vända. Kastar sig ju till och med Plekanec där och håller undan pucken ytterligare en liten bit.
25 sekunder kvar i den här spelformen. Louis Eriksson, Sveriges enda målskytt i den här matchen. Men det var inte alls dum för Jonathan Eriksson. Henrik Zetterberg försöker liksom gå upp i forecheckningen och gå upp lite högre och styra spelet, men han har inget understöd, utan det är väldiga ytor mellan ett försiktigt svenskt backande försvar och sen den ensamme forecheckaren längst fram. Finland är framme i VM-semifinal lördag eftermiddag mot Ryssland. Slovakien väntar på segrande nation här, och då blir det ju som det tycks oss just nu i alla fall med bäst förutsättningar eventuellt ett derby, då får vi väl säga, mot Tjeckien. Men Sverige vill annat. Viktor Hedman för styrning. Kovars säkert undan på returen. Niklas Bäckströms klubba är upphämtad igen. En tjeck saknar däremot en klubba. Nu gäller det att få pucken på kasse. Det gick ut. Bäckström bör åka och hämta den där för undvika handpassning. Det blev inte ändå. Båda lagen fulltaliga. Vi spelar 5-5 igen, alltså med 2 minuter kvar att spela av den andra perioden. Och Sverige är alltså -2. Just så är det. Sverige får byta in lite fräsch manskap här, för Patrik Hörnqvist har kommit in. Daniel Alfredsson i den där positionen. Daniel Alfredsson petar loss pucken bra. Här är Viktor Hedman, och det där inspelet är farligt. Kovars ligger ner, men ändå är det inte pucken i mål. Utan han blir ju inboxad och nerplockad och intryckt och allt vad ni vill. Svenske Patrik Hörnqvist i den där situationen. Men det där var bra rörligt anfallsspel som vi har sett tidigare. Det börjar med att Daniel Alfredsson gör väldigt bra saker uppe vid blå linjen. Och så kommer det här spelet in framför Kovacs. Skatte 23, Nemets, åtminstone ha en tillrättavisning för att han lägger sig på svensken när han ska skjuta. Och titta på andra situationen framför mål. Det är dubbla utvisningslägen. Ja, men de här kampsituationerna framför mål fria domarna naturligtvis, för det är svårt att veta vad som är hönan och vad som är ägget. Hönan och ägget, jag kan tala om att den spelaren Chaslava som tar omvänt livtag på Niklas Bäckström för 3 poäng i brottning. Han skulle ligga illa till i den... I vilken äggbok du vill. Äggtoddy. Ja, jag hade fel, det blev ingen utvisning åt det hållet. Nej, men sådana här kampsituationer låter ofta domarna... Ja, gör lika på båda håll bara, så är jag fine med det. Jaha, får Sverige lite tryck då igen möjligen. Det är bra utan Louis Eriksson, och där är Landeskog på returen. Och Louis Eriksson är där också. Titta vad det är nära! Med 3 stycken svenska. Ny tjeckisk klubba borta. Louis Eriksson satte dessvärre skridskon på den liggande klubban. Och det innebär att chansen försvann. För Erikssons balans försvann. Latja undan en bit, men inte långt. Landeskog står emot. Kommer Sverige med tryck mot slutet av perioden. Landeskog, vi vill ha fler svenska avslut på kasse. Erik Karlsson är redo. Där kommer... Ja, vad kom där? Där kom passningen till Louis Eriksson. Framför kassen Gabriel Landeskog. Här är Zetterberg. Landeskog framför buren styr första gången. Kovars är säker. Landeskog bortplockad utav Blattjak. När situationen godkänns av domarna. Erik Karlsson för att hämta. Han ser lagkompis Hjalmarsson ta hand om initiativet och sätta pucken på Louis Eriksson. Men han är trött nu. Han har varit inne en stund. Jagar ändå efter. Undan från Kovars. Här är Zetterberg igen. Långt byte på de här svenskarna. Louis Eriksson orkar knappt åka ut i båset faktiskt. Hur länge orkar Zetterberg och Landeskog? Nu är Patrik Hörnqvist med igen, men det är Zetterberg först. Och han vänder själv! Henrik Zetterberg! När inte målskyttarna gör det, då får han göra det själv! Sverige leder! Kovars kapitulerar! Och Zetterberg är 15 poängare i turneringen för sitt tredje mål. Äntligen nej! Ja, han är stark. Han vänder bort sin plattack först där. Och sen bryter han in på mål och tar den här lösa pucken som studsar lite grann. Ser stötbrytningen också från Kovar som misslyckas där. Ja, det är starkt gjort. Så där ledande spelare ska göra. Han försöker först balla in den via Kovars benskydd. Fin lös puck. Hörnqvist är där också. Ja. Och han har varit inne länge, Leif. Louis Eriksson som hade lika långt byte. Han kämpade för att hinna ut i avbytarbåset. Och orka det för att få in en fräsch spelare som det är Patrik Hörnqvist. Men han fortsatte bara köra sätta. Han har ju trycket i buggarna och klämmas in på kasse. Det var precis vad Sverige behövde. 19-15 i perioden så kommer alltså Sveriges reduceringspunkt 2-3 från Henrik Zetterberg.
Det var ju några bra byten före också. Vi tryckte tillbaka checken ordentligt där. Så det var ju de bästa 2-3 bytena faktiskt i matchen nästan, ja, som vi hade, bortsett från de första minuterna. Och det känns som det har kommit syrgas till många som är blågula här inne. Kommer ett avslut till möjligen. Kovar släpper ju retur på det där. Alfredsson. Bäckström skickar in på chans framför och det blev en avslutande målchans också i den här perioden. Innan signalen går för 3-2 för tjeckerna mot Sverige som har skotten i den andra med 16-9. Men det viktigaste av allt är att Sverige har Henrik Zetterberg och han har gett oss luft. I fotboll, när det handlar om viktiga svenska mål, så heter han Zlatan. Just nu är det ett Z som det handlar om för svensk del också. När vi kommer tillbaka får ni höra Henrik Zetterberg om målet som gör att Sverige lever. Ett spel i nummer ett överläge konstaterar vi. Det har Tjeckien haft. Det var inte så långvarigt, för helt plötsligt så stod det 3-1 när Artinerat stod där borta och tryckte in första målet i den andra perioden, som länge såg ut att vara det enda målet, tills Zeta klev fram och lobbade in pucken på mål och tryckte in returen. Och Sverige lever, men Tjeckien leder och vi har träffat Zeta. Ja, det där var ett riktigt viktigt mål som Sverige fick i slutet av den andra perioden. Henrik Zetterberg, jag antar att det var rätt skönt när han gick in. Ja, det var det. Vi behövde det där. Nu har vi 20 minuter kvar här och kämpa in två baller till. Vad är det som har gjort att ni har hamnat i det här läget som ni har varit i den andra perioden? Nej, de spelar ju väldigt, väldigt tajt nu när de får två mål så här. Och det gäller att vi är smarta och tålamod och får ner puckarna djupt. Vi kan inte tappa dem i blå linjen hela tiden. Då får vi jobbet. Tack. Niklas. Två perioder, vad säger du? Alltså någonstans, vi pratade innan matchen och det är nu det testas. Har man tränat på saker och ting? Finns det saker som är automatiserade i spelet? Nej. Mm. Och det jag försökte säga att Leffe Bork som sa att man ska ta hem pucken och vårda pucken. När man är stressad, man kramar klubban jättehårt. De här killarna, de är proffs, absolut. Men de är också lätt stressade. Jag var med om det 100 gånger. Skickliga spelare behöver ramar. Och jag menar, avlastning, spel i mitten, få ner pucken, gärna chippa bakom första check, chippa bakom andra check, få ner pucken djupt i anfallszon, inte hålla på att ta hem pucken i onödan, utan spela ett enkelt spel ner djupt. Vad är checkerna som sämst någonstans? Egen zon. Egen jävla zon. Ursäkta, be om ursäkt. Okej då. Checken är ju bra i anfallszon, och ska vi vara helt ärliga och titta på de målchanser som har funnits i den här perioden, så har det ju varit tjeckiska lägen gånger 4 åtminstone. Och det sista av de här lägena, det är något som jag tror att man i tjeckisk tv sitter och vevar om och om igen. Det som Hemski tryckte in under fast, var det mål eller var det inte? Om det hade varit Sverige som tryckte in den här pucken, vad hade du sagt då, Niklas? Nej, jag hade nog säkert tyckt att det var mål, men nu är jag patriot, jag håller på Sverige, så det var absolut inte mål. Och var kommer de där chanserna från, Peter? De kommer från dräll i anfallszonen. Vi ska bygga spel, vi ska åka spel. Och vi spelar på det här sättet. Kolla på min ritning här nu. Jag vill att det ska tas ner pucken djupt. Djupt. Niklas Bäckström, Hörnqvist får bromsa på blå. Bäckström tar in pucken med kontroll. Men vilken kontroll är det? Jo, det är 5 stycken tjeckiska spelare, säckförsvaret. Och så blir det dött och fjutt. Vi är på väg framåt. Är vi tur att klara oss från en kontring här? Så det har sett ut 100 gånger. Och man undrar vad Mårts gör. Och dessutom, Kalle Järnkrok jättebra, ska inte spela boxplay. Hedman jättenervös, ska inte spela boxplay. Zetterberg ska inte teka i egen zon, han ska bara teka i anfallszon. Och han ska spela 4 mot 4, han ska spela hur mycket som helst. Det är dags för Mårts att skärpa till sig nu, tycker jag. Så är det, och den som ska leda laget in i omklädningsrummet nu, det är Per Mårts. Så frågan är, vad har han sagt till sina spelare? För under den här powerbreaket tidigare, då var han aktiv och ville säga något. Undra vad. 3-2 till Tjeckien, vi är strax tillbaka. Sverige är bara 2 mål ifrån en VM-semifinal mot Slovakien. Eller så vänder man på det. Sverige ligger under mot Tjeckien just nu ute ur detta hockey-VM. Men än så länge är glaset halvfullt. Men det måste ske saker i det svenska laget, ja, enligt dig, Niklas. Vad? Det är att man måste spela ett enklare spel. Alltså chippa, släng inga puckar mitt i banan. Tjeckerna ska inte få en enda spelvändning mot Sverige i sista perioden. Och sen tycker jag också att det är 7 backar, det ska vara 6. Viktor Hedman har spelat klart, det kan vara 5. Och du kan gå ner på 4 så småningom. Blir det ingen mål framöver här, så tycker jag att Alfredsson får kliva upp och spela med Zetterberg och Louis Eriksson, och så får man göra om det. Men det viktigaste nu från början är att man tar tag i matchen. Höjer tempot, då får man 2 med sig och powerplay i Sverige är bra. Inget powerplay så här långt. Och så undrar vi Fransén.
Ja, Peter Popovic, är många som undrar hur det är med Johan Franzén. Kan du ge oss någon besked när det gäller det? Hängig, krasslig. Han är mera åt det sjuka hållet än åt det skadade hållet. Han kommer alltså inte tillbaka till den här matchen? Nej, jag tror inte det. Han såg riktigt jävla. Jag tror att han var lite febrig också. Så att... Du, nu har ni 20 minuter på er här, Peter, i den här kvartsfinalen. Hur ska ni disponera de 20 minuterna? Ja, vi måste på. Vi måste upp ett snäpp. Vi fick energi där på slutet och vi jagar verkligen en reduceringsmål. Och det fick vi, så att vi får bygga vidare på det nu. Okay. Tack så mycket. Då så. Lasse och Leif, tredje perioden. Ja, men tack och lov då att det inte var en skada på Franzén i alla fall, utan sjukdom. Men är det inte det ena skada, så är det det andra sjukdom. Så Franzén har alltså klivit av den här matchen och kommer inte att fullfölja den. Vi får se Gabriel Landeskog tillsammans med Henrik Zetterberg, som ju så glimrande gjorde 2-3 kassen som Sverige mer än något annat i just den här matchen just då behövde. Och Louis Eriksson. Och då är vi på väg på vår resa i den tredje perioden. Och som Peter sa, just nu Sverige ut ur turneringen och Tjeckien till semifinal mot Slovakien lördag kväll. Imorgon är ju en resdag för Stockholms kvalificerade lagen att ta sig till Helsingfors. Zetterberg. Eriksson läser den där, det gör han bra. Landeskog, inte första gången. Jonathan Eriksson! Nej, men titta där! Titta där! Har man vilat sedan match 1 så kan man väl stå för ett mål i kvarten! Det var inte särskilt hårt, men Kovacs får ge sig igen. Och Jonathan Eriksson är 3-3-skytten. Var kom den ifrån? En bra dragskott, men det är tjeckerna som blajar till det här nere. De är ju inte heller särskilt bra i egen zon. Och det är Louis Eriksson som läser den där passningen back-back. Och så går pucken upp. Och den där ska ju på vart stat, tycker jag. Det är relativt löst, men det är ett hederligt gammalt dragskott som letar sig in i bortre stolpen. Och då får säkerligen också Gabriel Landeskog en målgivande passning i den där situationen. Ja, det var Zetterberg som skapade det där momentumet i slutet av andra perioden. Det var det som vi behövde, det var det som gav energi. Och nu är vi med igen. Det ser ut att vara spill från maskotten. The Hockey Bird, fågeln där. Eller så är det konfetti. Jonathan Eriksson 3-3, 19-15 på klockan i förra perioden när Sverige Zetterberg gjorde 2-3. Det är det faktiskt på klockan nu också som ju räknar ner. 45 sekunder in i tredje har Hadamskiks gäng fått ge sig till 3 lika. Frågan är, vart tar vi nu vägen? Louis Eriksson och Gabriel Landeskog får målgivande passningarna på målet. Ja, vi ska fortsätta pressa tjeckerna där uppe och våga komma upp högt på dem, för att deras backar, de slänger iväg puckar kors och tvärs. Hörnqvist från Bäckström. Hörnqvist på bortre Jonathan Eriksson igen. Det hade varit helt osannolikt om han gjort ytterligare ett. Det var faktiskt Jonathan Erikssons första landslagsmål för svensk ishockey överhuvudtaget. Han är nämligen bara uppe i sin 9:e dagkamp nämligen. Nu snackar jag om statistik när hela globen gungar. Men det är kul att konstatera att vi har en premiärskytt, Jonathan Eriksson, Detroit Red Wings. Jag ska dubbelkolla den där också, den verkar mindre sannolik. Silverberg utan balans, men med passningssäkerhet i alla fall. Marcus Kryger där framme. Alekhemski sätter fart för att ta emot passningen från Peter Nedved. Hjalmarsson är före. Hemski mot honom. Losspetat. Jobbigt där för Marcus Kryger i egen zon, Nedved. Nyper tag i svensken och pucken, och nu får man jobba. Blattjack med skottet, tog på Hjalmarsson. Han har runt Stålberg åker. Viktor Stålberg. Så ja, stå emot där nere. Mot Nackladal. Troja. Här kommer tjeckerna med fart. Och det blir en 3-2 situation dessutom, och det är Kokal som går på kasse. Han som gjorde det där omdiskuterade målet som tjeckerna inte fick godkänt. Som ni hörde Peter och Niklas prata om i pausen. Kronvall för Erik Karlsson.
Här tycker jag är bra. Både Niklas Persson och Kalle Järnkrok kommer och där kommer passningen. Det där är perfekt att komma i fart bakifrån. Järnkrok avklev pucken mot Petr Žalek. Den där går svenskan in och vinner däremot. Det är mycket bra av Johan Larsson. Får iväg ett avslut också. Lite för lång tid, lite för plottrigt. Och då pratar jag om hundradelen. Det är inte gott om tid alltid. Viktor Hedman för Kalle Järnkrok. Johan Larsson, han har varit inne en stund nu. Sätter fart mot Nemets. Novotny, en av målskyttarna för Tjeckien den här eftermiddagen. Det var Jonathan Erikssons ben inblandat. Där står Eriksson upp bra på blå. Vunnen svensk puck för Jonas Brodin. Åh, vad bra gjort av Jonas Brodin. Riktigt först kroppsfint i kortflanket och sen en kortpassning direkt i utled. Landeskog proppar i offensivt läge. Zetterberg svarade för passningen, men det blir kontring. Michalek, han når Plekanets, lagkaptenen. Undantäckt av Brodin igen, som hade en sån tung match mot Ryssland i många aspekter. Men här har han plockat upp ett och annat som gör det riktigt bra. Ingen offside. Måste svenska högerförsvaret vara med. Zetterberg sätter lite press på Martin Errat. Här är målskytten för 3-3, Jonathan Eriksson. Michalek går in och snor pucken bara. Errat. Erik Karlsson, Errat utan balans, men han får in pucken ändå. Det är farligt, det är Plekanets med avslutet. Zetterberg tar bort. Under ordnade former, tänker Henrik. Landeskogen med Erik Karlsson vill ha pucken. På kasse, returen från Kovar. Fan åka Hjalmarsson, för här kommer Peter Tänkrat med fart. Men då är det icing. Och då, Niklas, berättar du vad då? Ja, Leffe Borg tittar på det här och Zetterberg med pucken. Vi pratar alltid om att det ska hålla den och vårda den och dona hasa. Tjeckerna är som svagast i egen zon. Lägg ner den, världens bästa spelare. Chippa ner den i hörnet, löst och fint. Vi är ganska trötta, vi tar fast pucken då. För tjeckerna, de kissar faktiskt på sig när de ser lite ryggar. Och så blir det mål. Mer sånt. Tack! Jo, men det är klart man ska lägga ner den om det är fler svenskar som ska ha fart, har fart som kan gå på den där pucken. Men finns det inte det, då ska man vända om, börja om och komma samlat. Det var det som Brynäs vann SM-guldet på, därför att de gjorde inte det ena eller det andra, utan både och. Larsson, Silverberg, Järnkrok, alla tre spelar ju den här matchen. De får gärna visa sting. Kommer Frolik, han har tre chanser på Viktor Fast idag, där är den fjärde. Och Fast är helt utan balans och var på väg att tippa in i buren faktiskt. Väldigt vilken fart han fick, Frolik, när han kom runt svenskt högerförsvar. Stulen puck för Bäckström. Alfredsson! Han får ju dra in den lite närmare kroppen och nypa dit, men Kovarjevas tar den. Hjalmarsson får sen mer eller mindre i panik, eller åtminstone när han kände att han var på väg att tappa situationen, skicka ifrån sig pucken. Här kommer Aleš Hemský. Han har en fin teknik i Edmonton-spelaren. Bra täckt svenskt försvar. Viktor Stålberg var det den gången och här är han igen. Men Viktor Hedman gick på en riktig rundpall där av Hemský. Han står upp liksom utan att ha täckning bakifrån. Kokal står också upp och vinner pucken och nu får Fast vara med igen. Kokal sätter upp den. Här kommer Mojžić med avslutet och den där studsar ju och far. Och det är farligt när tjeckerna fortsätter att sätta press på svenska försvaret. Det här gillar vi inte. Fast nere på knä en stund. Här är Peter Nedved. Nu kommer Kryger. Den här formationen har det tungt och Fast får tag på pucken och blockerar. Kryger, Stålberg i egen zon. Hamnar illa till. Här var det fart på Frolik. Ja, han är duktig den här killen. Titta lite extra på honom. Han försöker liksom trä in den med en backhand där. Här är riktigt bra skott av Alfredsson. Trycker iväg den med bra kraft i underarmarna och handleden där. Många kanske tycker att han har varit lite anonym, att han ska synas mer. Men jag tycker han gör väldigt mycket kloka saker på isen, så där lite i skymundan. Håller i pucken i rätt lägen, skjuter i rätt lägen. Men kanske inte är lika snabb, eller är inte lika snabb i fötterna som han har varit tidigare. Han har inte den skridskoåkningen med ålderns rätt, kan man säga. Titta här då, Peter Procha, vilket jätteläge och Fast räddar returen! Här ligger svenskarna ner, Viktor Hedman flyttar buren och det där är utvisning på Hedman. Viktor Hedman flyttar avsiktligt målburen och ska visas ut. Men och vilken räddning har Fast. Ja, det är helt, en helt avgörande räddning, men Viktor Hedman har inte en utav sina bättre aftnar. Nej, han har inte varit bra på hela turneringen, kan man säga. Han har väl i alla fall varvat, som bäst varvat sina situationer, men här gör ju Fast en fantastisk räddning. Han läser det spelet, benskydd och plock, väldigt synkroniserad, och där ser ni 77-an flytta buren avsiktligt. Nu, Leif,
är det viktigt hur Sverige matchar laget här. Det var kritik från Niklas mot Pelle Mårts, hur boxplay matchades ju. Och tjeckerna gjorde mål på den utvisningen. De har haft den enda utvisningen på hela matchen förresten. Då satt Jonathan Eriksson. Nu sitter alltså Viktor Hedman. 2 minuter för avsiktligt förflyttad målbud. Delaying the game. Han har fått backa Hjalmarsson och Kronvall. Det är bra. Det är tillåtet med handpassningar i egen zon. Bra Zetterberg och Lou inne här också i det här läget tycker jag, som är starka spelare och kan ta ut pucken ur egen zon och sen få till ett byte. Ja, korrekt av domaren att så snabbt se att Hedman flyttade buren avsiktligt, att det var en utvisning som skulle verkställas. Numerärt överläge, Tjeckien, Krejci för Michalek. Helt lika läge i matchen och det är klart att vi alla är med på hur avgörande detta är just nu. Viktor Fast låter pucken gå till Henrik Zetterberg. Och han når perfekt sargen där för att skicka den ut personen. Han chansar inte att skicka i runden så man kan stå borta vid sargen och stoppa. Han skickar inte in den i mitten utan i exakt rätt trevallars karabolltänk. Så vallar han pucken ner. Ja, har jag numera för Mladenovski här nu. Publiken lyfter en aning, det behövs. Brodin gör som Zetterberg. Brodin på förtroende här i andra uppställningen. Offside? Ja, mås. Hela Sverige skriker offside. Så kan det också vara en torsdagafton. Ja, men det är bra. Jonathan Eriksson inne här, ja. Alfredsson var inne. Och Bäckström var inne. Och nu tar han in Kryger och... Där då. Niklas Persson, Kryger, Jonas Brodin och Jonathan Eriksson är det. Ja, just det. Kryger och Niklas Persson. Ja, det är bra. Då blir jag lugn när du säger så. 45 sekunder alltså kvar att försvara för Tre Kronor. Andra numerära överläget i matchen också tjeckiskt. Sen Hedman alltså flyttat buren. Utvisningen kom på 5:37. Fast lite sent för att vinna den där pucken. Den där kommer att stanna kvar i zon hos Krajicek. Alekhemski får se Peter Nedved över här i Hemski. Han är en snidare. Nedved, Kastava står redo att skjuta. Han skjuter hårt. Där är Nedved. Och han skjuter också bra. Men via Viktor Fast över Sarri och Glaser. Det kommer att bli tekning i den svenska försvarszonen. Och då är det 15 sekunder kvar för Tre Kronor att försvara. Nej, det är bra att han får skjuta där utifrån. Även om det är ett bra skott så han letar första krysset. Så det tror jag Viktor Fast har där. Han, ni ser det, han jobbar inte upp med handskarna någonting utan han liksom lyfter på axeln lite grann och täcker av under ribban. Om jag säger att Zetterberg tekar mot Blekanets så tycker ni att jag upprepar mig. För det har varit så många gånger i den här matchen. I den individuella statistiken är det fördel Zetterberg. Nu vinner Blekanets. Och den där returen nere hos Viktor Fast petas ju undan av Niklas Kronvall med en liten marginal av tid kvar. Och nu, Louis Eriksson, kan du transportera pucken undan från det numerära underläget och Viktor Hedman är med i spelet igen. Nästa gång vi har Viktor på isen så vill vi se noggrannhet i agerandet. Inte för att han inte tänker på det, men ändå. Erat är på språng. Hjalmarsson är före. Kronvall, bra gjort för Landeskog. Som hade en mottagning som var så där, men här kommer han i alla fall. Gabriel Landeskog, kandidat till årets rookie i NHL den här säsongen. Martin Erat. Plekanets är med honom, men det är samlat svenskt försvar och tjeckiska spelarna är dessutom trötta. Och lägger puck att se Karlsson ta hand om. De har bytt. Karlsson, det var ingen bra lyftning, men det blev aldrig offside. Karlsson står kvar på blålinjen och då kan tjeckerna kontra. Bra brutet Patrik Hörnqvist. Det var en viktig brytning i det läget för Erik Karlsson var satt ur spel. Den tacklingen från Jonathan Eriksson är också bra och hindrar tjeckerna att komma fram i något avgörande läge. Daniel Alfredsson. Ja, där kommer Alfie som han ju kallas för. Att ta hand om med hjälp av Bäckström kanske. Jonathan Eriksson står kvar här. Daniel Alfredsson. Och så är det Patrik Hörnqvist på kasse. Svenskarna kommer fel och Eriksson tar undan Frolik. Men han var puckförare där. Han touchade pucken Frolik. Och då blev det ingen utvisning. Det var gränsfall. Det ska vi vara glada för. Nej, vad gör du Erik Karlsson? Ta. Ja.
Det gick ju bra. Johan Silverberg får se lagkamratet ta hand om pucken. Marcus Kriger utan balans, men ingen utvisning den gången heller. Här kommer Alechemski, den kontring som är Tjeckiens. Hemski får röra sig i hela svenska försvaret också, länge ska hålla i. Alechemski serverar nu för Nedved och så kontra kanske Sverige. Kommer lite åkning här då, Stolberg. Ja, det var det lilla det. Kokal har levererat. Här kommer tjeckerna med fart istället. Avslut från erat. Undanplockat Hemski efter fast räddning. Nedved och Kokal jagar svenska försvaret den här gången. Svenskarna har svårigheter att få pucken under kontroll. Och Stolberg hade ingen balans den där gången. Vintat Stolberg, Kryger ska ha egen zon. Bra läst av Jonas Brodin där. Han har spelat väldigt bra tycker jag. Hela turneringen med undantag kanske på den ryssmatchen. Men... ja, den var lite jobbig. Det var fler som hade jobbigt då i och för sig. Ja, ungefär hela laget. Halva den tredje perioden kvar att gå för. Tre Kronor jagar en målmöjlighet nu. Men Niklas Persson som stressar. Prucha som skickar undan. Där står han och bara väntar. Petro Žalek. Johan Larsson. Kalle Järnkrok kommer vara första svensk att uppvakta Prucha. Hjalmarsson med vunnen puck. Ingen icing. Här spelar vi vidare. Latja. Han har levererat. Det är hyfsad fart på tjeckerna i det här anfallsförsöket. Chaslava för styrning. Undan nu Johan Larsson. Han har varit inne länge. Men han sätter fart ändå. Norrkalle Järnkrok. Zetterberg inbytt. Larsson kvar på isen. Nu kommer handskrinna för bytet tillsammans med Järnkrok. Zetterberg stressar. Plekanec kommer. Johan Fransén har alltså brutit matchen för Sverige på grund av sjukdom. Febrig. Fransén har lämnat arenan. Nemets. Och Erat, nu spelar de från sida till sida bara. Och det är en lång sammanhållen spelsekvens i matchen. Där tjeckerna nu ser ut att plocka fram nästa målchans. Erat sätter upp för Nemets. Bra! Täckt Sverige! Och Landeskog som fick lite ont med handköp på. Brodin mot Erat är lite efter. Erat får göra så här i den här situationen. Titta vad mycket is han får. Martin Erat, svenska försvaret är borta igen. Nu blir det så där stillastående igen och vi blir så oroliga. Erat igen. Brodin vågar inte gå på. Michalik tar sig loss framför. Kronvall slår pucken. Och svenskarna kan då kontrollerat spela pucken ut ur den egna zonen. Det var på tid. Oj, offside. Och vad är klockan? Jo, 11.44 i den tredje perioden. Helt lika läge sen Sverige kommit upp från 1-3 underläge. Sen reduceringspuck i förra perioden och tidig kvitteringspuck i den här. Alldeles nyss oro i svenska försvaret runt Viktor Fast som är stabil. Här kommer Niklas Bäckström. Vi har inte sett så väldigt mycket av Bäckis idag. Hörnqvist fyller på. Han har jättechans i andra perioden. Eller perioden. Här är Bäckström. Hörnqvist framför. Det är Alfredsson också. Niklas Bäckström håller undan. Hjalmarsson. Erik Karlsson fyller på. Här kommer en mörsare från Karlsson. Spelvändningen kommer att innebära att Frolik kommer med fart mot Niklas Hjalmarsson. Vunnen puck Sverige. Alfredsson tappar dock för Frolik. Han sätter upp för Peter Tänkrat. Vad hittar Tänkrat på? Karlsson emellan, men tjeckerna är ganska pigga i detta ögonblicket. Latjak håller kvar. Mer än så var det inte. Svenska försvarsspelet nu prövat. Krejci. Niklas Bäckström är bortkollad. Han såg inte att pucken kom. Frolik mot Bäckström. Fast! Och pucken! Pucken ska bort ur den egna zonen när den ligger och studsar framför svenska spelare. Det är bättre för mina nerver. Ja, det är stor is för Niklas Bäckström där och gå ut och stöta. Gärna yta bakom honom. Peter Nedved, vi ser han pigg ut, 40 år gammal, och han serverar här Chaslava som skjuter för styrning. Och den puckreturen kommer att hamna i den neutrala zonen. Det är glada över oss. Marcus Kryger. In i offensiv zon för Kryger och Silverberg. Och Stålberg med också, han kommer ta hand om pucken nu. Viktor Stålberg. Det är lätt att ta pucken i den situationen för tjeckerna. Viss fart är det i det tjeckiska kontringsspelet en stund i alla fall innan vi får reklamklocket. Sex och en halv kvar, helt lika. Vart är vi på väg? Vi har två nervösa försvar. Det är laget som håller huvudet kallt i försvarsspelet kommer att vinna matchen. Crisp and clear kan man säga om den analysen. Glasklar. Och om det är upp till svenska försvarsspelet att vinna matchen så... ja,
får man kanske hålla tummarna lite extra hårt. Det blir ju så himla avgörande varje enskilt moment. Kalle Jankrok. Nu är inte tjeckiska så himla mycket vassare. Jankrok igen, det där är bra. Och Johan Larsson får den här möjligheten. Och då är målvakten Kovacs ute ur sin position. Inte ett enda numerärt överläge för Sverige på hela matchen. Faktiskt. Det har bara varit två stycken utvisningar. Här kommer inte Lekanets. Jonathan Eriksson. Lite halv. Hjärtad insats tycktes det just där. Kronvall via Järnkrok för Johan Larsson. Niklas Persson är med. Det är Larsson som är puckförare. Vänd om där borta. Den tjeckiska försvaret. Få hjälp av Niklas Persson och nu är det sargduell. Sånt där kan vara avgörande. Det var en dubbelutvisning också. Krajicek har varit ute och utvisat. Och satt han tillsammans med svenske Viktor Stålberg. Henrik Zetterberg. Kanske den vassaste av alla på isen den här kvällen. Brodin för Zeta. Gör det där bra. Som vanligt. Landeskog kommer att assistera. Krejci vann pucken. Och den transporteras över isen. Ingen utvisning på Krejci, vilket publiken vill ha. Novotny med passningen och returen! Och räddningen från Viktor Fast! Och räddningen från Viktor Fast! På Novotnys möjlighet så kommer Viktor Fast igenom och räddar ett avgörande läge. Men ingen utvisning på tjeckerna den här gången heller. Där har ni situationen. Ja, det är ju... Inte olikt jag... det är Jonathan Eriksson åkte för. Nej, jag tycker det är en utvisning, men det är en jättebra räddning här. Han kommer ut bra, aggressiv mot pucken. Och får upp klubbhandsken. Ja, Viktor Fast har kommit upp med några riktigt, riktigt avgörande räddningar. Han har väl haft tre frilägen, tror jag, att ta emot som han har räddat. Han har räddat tre vassa bara på Frolic. Och nu tog han om Novotnys avslut också. Titta här från Nedved, såg inte alls ofarligt ut. Alfredsson. Daniel Alfredsson. Fortsätter att gå på. Bäckström stressar Nemets där borta. En hoppande puck som såg farlig ut. Bäckström. Skickligt agerat på blålinjen. Jonathan Eriksson och håller den där kvar. Riktigt vast. Här har vi möjligheten för Bäckström. Möjligen retur. Alfredsson. Tjeckerna darrar lite nu. Bäckström igen. Bra tryck från Bäckström. Men förbi målet dessvärre. Bra Hörnqvist som vinner. Alfredsson. Niklas Bäckström. Och så rätt jätterädd Kovacs. Som kliver fram på Viktor Fastvis i just det läget. Men svenska pressen fortsätter. Patrik Hörnqvist. Bra rörelse i Sverige, men. Ja, det är Craig Kovacs fram och det är Daniel Alfredsson som lägger fram och vinner de här puckarna och lägger fram passningarna vid tre olika tillfällen. Ja, vi räknar procent efter sargen. Järnkrok, vad ska han göra? Ska han lägga in det till Larsson som kommer? Eller ska han använda sig av sarg och spela på procent? Och han använder sig av rätt, tycker jag. Lägg efter sargen och så flyttar vi upp spelet. Sådana detaljer blir oerhört viktigt. Chippa sarg, bara smart. Oj, vad nära det var Niklas Bäckström. Bra läge. Kanske Bäckströms bästa byte i matchen. Ja, bra skott också. Kovacs strålande. Ja, det gör han. Jag tycker inte om när tjeckerna får komma med fart i kontringsspelet. Michalek mot Erik Karlsson. Kronvall mot Martin Erat. Kronvall vill att Erat reser på sig och när det blir så är pucken här. Från Plekanets för Martin Erat. Där kommer Zetterberg in och vinner, men det där var ingen bra rensning. Michalek sätter upp och det är ett jätteläge för Plekanets med avslutet. Plattjack i det här läget. Han tappar hjälmen här, Erat. Tjeckisk spelare Martin Erat utan hjälm, då måste han åka och byta. Han får inte ens sätta på sig hjälmen. Kommer Sverige i det här läget. Gabriel Landeskog i stolpen! Och så kör han på målvakten. Det där är inte bra! Det där ska han inte göra. Han klarar sig undan en utvisning. Precis. Han hade ingen anledning att dyka upp där. Här kommer Landeskog igen. Erik Karlsson vågade inte gå fram i det där läget. För Sverige måste ju också tänka lite grann i defensiven. Åkning. Louis Eriksson, Niklas Hjalmarsson. Tänker att nere hos den tappade hjälmen som tillhör Martin Erat. Här är Krejci. Och han för Mojsic med avslutet. Och farligt det där för Novotny var i knät på Viktor Fast. Landeskog igen. Erik Karlsson. Här kommer Niklas Persson. Med tre minuter kvar att spela av den tredje perioden så blir Persson undanplockad av Mojsic. Och det blir en skärmytsling.
Man måste ju åka och byta direkt. Man får inte delta i spelet när man har tappat hjälmen. Titta här nu, Leif. Han skjuter och så går han på. Han kommer ju nära, när Ökart kommer nära där och fortsätter mot mål. Jag tycker inte det är en utvisning. Det är bra skott. Han trycker den nära kroppen. Det gäller att ha bra handledare. Det gäller också någonstans att undvika för spelare och utsätta sig för risken av att kunna bli utvisad. Ja då. Plockade domaren en tvåa, så här är det ju tvåa, ja. Oavsett vad vi tycker. Men nu plockade han inte det därför att jag tror han bedömde den som jag. Att han var ganska nära mål, hade hög fart. Försökte prioritera avslutningen, så att Kovacs protesterar ju inte heller. Jag viker mig. På 16.59 i den tredje perioden. Det känns som att nästa mål är hyfsat viktigt. Det var dagens understatement. Tack ska du ha. Ibland är det här jobbet fyllt av självklarheter. Nemeth, ska svenskarna våga kliva fram här? Patrik Hörnqvist. Det verkar som Viktor Hedman förresten är bänkad nu. Ja, han spelar inte. Jag har inte sett så väldigt mycket av Staffan Kronvall heller, eller har jag fel? Nej, Staffan har inte heller spelat. Bara inte fler som hostar och är förkylda och sjuka. Nåväl, vi struntar i det nu, för nu ser vi Jonathan Eriksson göra så här. Det var skickligt gjort för Niklas Bäckström som hade sitt bästa byte i matchen nyss. Tjeckerna stressade. Jonathan Eriksson bytte för Niklas Kronvall, Detroit mot Detroit. Rodin på fortsatt förtroende. Och nu är det nervöst. Med två minuter kvar att spela i det närmaste. Och helt lika läge igen mellan dessa båda. Det där är bra gjort av Hemski. Frågan är hur långt han ska få komma. Louis Eriksson, hur mycket krämar han i benen? Returen från Kovacs blir rätt vidlyftig. Och där är Louis Eriksson. Han lyckas få loss pucken för Brodin. Som höll på att ställa till en kontring i det där läget. Louis Eriksson. För Gabriel Landeskog. Rakt på täckande tjeckisk spelare. Brodin håller kvar. Tjeckerna täcker. Det höll på att bli en kontring igen i den där situationen. Och när tjeckerna sen petar undan är det bara för Sverige att börja om. Ja, Finland avgjorde ju med 8 sekunder kvar mot USA. Kanske. Kan vi hålla tummarna för något liknande? Bra jobb av Patrik Hörnqvist, men han blir avklädd pucken i nästa läge och nu gäller det hemjobb. Bäckström och Erik Karlsson. Bäckström petar loss med för era. Han kommer låta Nemeth ta över. Det ser ut så i alla fall. Men han håller i en stund och Sverige kanske kan vända på den där. Vad gör Alfredsson? Han får pucken med sig. Vad tur det. Alfredsson med pucktransporten. Patrik Hörnqvist är med. Det kommer 4 svenskar i bredd här nu. Nu gäller det att lyckas med avslutet. Inte så. Här kommer Erat med kontringen. Martin Erat med svenskarna jobbar blixtsnabbt hem. Erat kommer med passningen och Niklas Bäckström reparerar. Noggrannhet nu svenskar. Det var Jonathan Eriksson som är back då, som går fram i ett offensivt läge med pucken och tappar den. Det är livsfarligt när det är så lite kvar. Viktor Fast håller pucken i spel. Kronvall tappar den. Tjeckerna får chansen. Oj, de gör mål! Viktor Fast valde att hålla pucken i spel. Sverige är på väg ut ur VM. Michalek avgör nog med 19.31 på klockan. Och det blev ett dassigt svenskt spel i egen zon som blev förklaringen till att VM-turneringen är på väg att ta slut. Ja, tyvärr är det nog så, Lasse. Nu ska vi inte deppa här. 29 sekunder är ganska mycket ishockey, speciellt när det ena laget har den här pressen på sig och tror att segern är klar. Men vi klantar till det egen zon som vi har gjort förut. Här försöker Niklas Fast spela ut pucken och här kommer ju det här av Niklas Kronvall som är lite, precis som att han är lite för säker på att ta pucken där. Alltså får det ju inte vara i en sån situation med 19.31 på klockan. Och Sverige tar timeout nu. Michalek gör målet. Ja. Alldeles på egen hand. Nej, men det får inte se ut så. Nej, men det är ju det vi har sagt att försvarsspelet har varit avgörande. Och där Viktor Fast kan inte göra så mycket där. Man tycker kanske att han borde få upp en arm. Men han försöker med axeln, men den går precis ovanför. Michalek gör bra där. Han tar ut pucken. Liksom upp i banan innan han skjuter, vilket gör att han får en liten lucka vid första stolpen. 10 397 är inte utsålt på den här matchen. Vilket ju är på något sätt symptomatiskt för den här turneringen när det gäller Svenska ishockeyförbundets arrangemang. 29 sekunder kvar för Sverige. Titta här. Nej, titta inte förresten. Det är som det. Michalek gör det mycket lugnt och säkert bakom Viktor Fast också. Tjeckien är på väg till VM
semifinal lördag kväll mot Slovakien. Ja, men vi spelar de här 29 sekunderna först, Lasse, så tar vi ut Viktor fast och försöker att få till en tekning nere i anfallszon till exempel. Och... Zetterberg är på isen och det kan ju borga för någonting i alla fall. Med Louis Eriksson och Gabriel Landeskog som blev hakad av Michalek i den där situationen. Landeskog slog till honom. Sverige fick aldrig chansen i den här matchen heller i numerärt överläge. Jag skulle ju spela Bäckström här förstås. Aff spelar på backposition med Erik Karlsson där. Gabriel har ju varit bra. Men jag skulle nog spela en individuellt stark spelare här. Ja. 29 sekunder kvar att spela. Så nära förlängning var vi. Om inte Sverige kan hitta på någonting nu och utjämna matchen. Chaslava slår över isen. Där kommer de nog bedöma som icing. Det var klumpigt. Jodå, de har blåst. De bedömer det som icing. Och det betyder ju att Sverige får teckningen. Och det förstår jag att tjeckerna blir jätteirriterade. Svenskarna höll inne lite grann i åkningen, kändes det som. Ja, men alltså man får inte slå den pucken som tjecker. Han måste ju förstå att här kan det vara liksom lite läge för Sverige. Och nu är det samtal på banan också mellan svenska spelare och Bäckström inne. Det är bra. 6-5, Viktor Fast är borta ur kassen. Sverige har allt på detta kortet nu. Blekanets mot Zetterberg i teckningen. Det är 24 sekunder kvar att spela och publiken ställer sig upp i Globen. Och teckningen, den går ner för Niklas Bäckström. Chansar med pucken in framför, det är jättefarligt. Och där ligger pucken fri en stund. Svenskarna ligger kvar i målområdet. Pucken loss nu för Erik Karlsson som inte klarar av första gången att komma till avslut. Det är 10 sekunder kvar. Alfredsson, han siktar in sig. Och det avslutet innebär att VM-turneringen är slut. Tjeckien besegrar Sverige med 4-3 i den avslutande matchen. Och tjeckerna jublar och kastar sig in över sin målvakt. Och Alojz Adamczyk vinner den viktigaste och avgörande, mest avgörande matchen den här turneringen för tjeckisk del. Sverige är utslaget i en match där det svenska försvarsspelet, Leif, raserade drömmarna om en semi. Ja, tyvärr gör vi ju ingen bra match sett över helheten. Va? Det är Henrik Zetterberg som tar oss in i matchen igen genom en individuell prestation. Och sen tycker jag vi avslutar sista perioden ganska bra. Viktor Fast räddar ett par avgörande lägen. Men tjeckerna har ju kanske de hetare målchanserna. Kanske skulle ha haft ett mål när de petade in den där pucken där vi såg med lite patriotiska ögon. Så att, jag kan inte säga att segern är orättvis. Sen den här spelformen med kvartsfinaler infördes i VM-sammanhang 1992 så har det spelat 20 världsmästerskap fram till detta. Och Sverige har gått vidare till semifinal 18 av 20 gånger. Så det är med andra ord mycket ovanligt att Sverige redan nu får tacka för sig. Vi gratulerar Tjeckien till segern. De vinner över Sverige med 4-3. Och alldeles strax så ska ni få höra Per Måts uttalande om det som har skett. Ni får träffa lagkaptenen Daniel Alfredsson och Niklas ger sin syn på att VM är över för Sverige om en liten stund.